Okej, då är klockan 7 och då vill jag önska hjärtligt välkommen till webbinar i regi av Norsk Hästcenter. Mitt namn är Jenny Jonsson och i samarbete med Stiftelsen Hästforskning så inviterar jag mig till ett webbinar där vi önskar att då förmedla något av den goda hästforskningen som blir gjort där ute. Och det ska vara lättfattligt, lättfördöjligt. Och nu tror jag vi är alla, i alla fall de första föredragshållarna här. Så då ska vi börja med Susanna Hedenborg och Åge Rådman. Jag är väldigt glad för att alla ställer upp. Tusen tack för det, att jag är här och brukar tiden det kan på det. Jag är väldigt tacknämlig för. Efter kvart inlägg så blir det möjlighet att ställa spörsmål och då kan det göra i chatten. Min kollega Vibeke Edvardsdal är här och styr chatten. Så där kan ni skriva och det kan också räcka upp handen om ni vill ställa spörsmålet muntligt. Men vi tar spörsmål då efter kvart inlägg för att vi går vidare. Så har vi dessvärre ett bortfall idag. En som inte har anledning till att vara här. Men då har vi bättre tid till de andra och vi har också bättre tid till spörsmål. Då önskar vi att alla har mikrofon och kamera av, bortsett från de som ska presentera. Och medan de svarar ut och så efterpå tar de också då av mikrofon och kamera. Då tror jag vi ska komma i väg här. Tack Jenny, vad roligt att få vara här. Ja, nu ska vi. Jag har bara ett spörsmål. Vi ser den. Ser det skärmen? Ja. Vi ser skärmen. Fint. Ja. Tack för det. Super. Hej alla, jag heter Susanna Hedenborg och är professor i idrottsvetenskap, jobbar på Malmö universitet. Och jag presenterar tillsammans med min kollega Åge Rådman som jobbar på Norges idrottshögskola. Där är professor i idrottssociologi. Och vi har haft det här norsk-svenska hästforskningsprojektet samman någon år. Det här är vårt tredje projekt kan man säga, som handlar om olika typer av utmaningar inom hästsektorn som är finansierat av Stiftelsen Hästforskning. Och som ni förstår så är det här ett humaniora samhällsvetenskapligt perspektiv på hästen och hästsektorn. Vi har jobbat tillsammans med några olika aktörer. Några av dem ser ni här. Ridsportförbunden, Strömsholm Flyinge, men faktiskt också Norsk Hästcenter, vilket känns ju jättefånigt att inte den står med här. Och så kan vi byta bild. Det är Jenny som är vår bildfrämvisare Ja. här. Ja, Jenny jobbar med saken. Ja. Det här var utgångspunkten. Jag har precis lärt mig att det heter miljöskurk. Bov heter det på svenska. Är hästsektorn en miljöbov eller skurk? Eller är det en sektor som bidrar till biodiversitet till exempel? Här är några exempel på sånt där som man brukar diskutera. Transporternas betydelse, vad vi gör med gödslet. Några ser gödslet som en tillgång, andra ser det som någonting som är utmanande när det gäller näringsläckage. Havre som odlas för hästar, är det monokultur, dåligt för naturen eller är det bra för att havre odlas på vissa typer av jordar? Och sen vet vi att hästarna äter mycket annat än havre idag. Bidrar det till vackra blomsterängar när hästar betar, där vi har en god artrikedom? Eller händer det någonting annat med våra jordar? Det är liksom utgångspunkten kan man säga. Och så kan vi gå vidare. Vi har kallat det här ett samverkansprojekt och det betyder lite kort att vi har de frågor vi ställer i enkäter eller intervjuer har vi arbetat med tillsammans med olika aktörer inom hästsektorn. Vi har också tittat på de svar vi har fått in tillsammans med aktörer i hästsektorn och diskuterat några av de saker som vi forskare tyckte var mer eller mindre intressanta eller konstiga. Så att det är ett riktigt samverkansprojekt och just nu så jobbar vi vidare med olika typer av workshops som vi kommer tillbaka till. Och så går vi vidare. Hittills så har vi haft en enkät ute
där vi har fått nästan 700 svar, spørreskema. Sånn at enkät är alltså spørreundersøkelse på norsk. Spørreundersøkelse, precis. Vi har tittat på policydokument både på nationell nivå och ute på ridskolor men också travskolor och inom galoppen för att se hur har man jobbat med policy och miljö hittills, bärkraft ska vi säga också. Vi har också gjort intervjuer med centrala aktörer men också personer ute på olika ridskolor. Och då kommer vi fram till resultaten. Jenny får byta igen. Lite kort kan man säga att de personer som vi har varit i kontakt med menar att miljöfrågan är väldigt viktig. Visserligen kan man säga att de som svarar på den här typen av spörundersökelse eller går med på att bli intervjuade eller lyfter fram sina policydokument, de kanske redan från början tycker det är viktigt. Men det är ändå viktigt att få med detta tycker jag. Och inte minst eftersom det gjordes en undersökning för nästan 20 år sedan av hästsektorn och hur man såg på bärkraft. Och den visade att personer inom hästsektorn inte var särskilt intresserade. Här har det hänt något. 92% menar att miljöfrågan är viktig och 70% vill lära sig mer om miljöarbete i stallet. Och så kan vi gå vidare. Och ungefär så här säger man. Allt arbete för en bättre miljö är viktigt. Jag vill egentligen kryssa allt. Som sagt, många är villiga att göra mer om debatten är synlig och det blir lite mer regelverk för lantbruk och stall att följa. Vi kan gå vidare. Och som ni ser då så är det viljan till att förändra, den finns väldigt stark. Och 69% önskar att de kunde påverka med miljöarbetet i stallet mer, men 56% menar att de inte har någon möjlighet att påverka i någon större utsträckning. Så kan vi gå vidare. Och många menar ju då att väldigt mycket av miljöarbetet ligger på stallägaren. Gödsel, valg av fôr, strössel, optimering, energianvändning, skaffa solpaneler och så. Det är det många som menar att det är upp till stallägaren att göra. Och som ryttare så kan man inte påverka ungefär. Nej. När det gäller policy då, ja då säger 20% att de vet att de har en policy i stallet. Och om man jämför då Sverige och Norge som vi också har varit intresserade av så är det fler i Sverige som menar att de har en miljöpolicy. Ganska många vet inte om man har någon miljöpolicy. Men mer än hälften säger att de inte har någon miljöpolicy. Och det är såklart någonting som man kan se över. Och man kan ju också arbeta med detta på olika sätt. Mm. Vi kan gå vidare. Om vi ställer spörsmålet då, vad menar du är den största miljöutfordringen i stan? Så kommer som ni ser transport och försöppling på just upp. Och försöppling ska vi komma tillbaka till. Det har varit lite vanskligt att definiera vad de lägger i försöppling. Men också forhantering, energiförbruk, kildesortering, möckhantering, vannhantering, strössel. Så att det är ganska blandat, men transport och försöppling är det som ligger absolut högst. Och där ser ni också hur många som har svarat på det olika. Men vi kan kanske några av er som har svarat också, det vet vi ju inte. Ja, nej. Vi behöver inte berätta det heller. Vi kan gå vidare. Ja. Och som sagt, det med nedskräpning på svenska som är försöppling på norsk. Det har varit lite vanskligt att veta exakt vad som menas med försöppling. Om det är ute i naturen, ute i hagene, om det är inne i stall. Men 58% menar att försöppling är en av de största miljöproblemen. Och 53% uppger att det gör en kildesortering i stallen. Vi kan gå vidare där också. Och här är några av de kommentarerna vi har fått i intervjuerna. Man ska ta hand om slagsplast, finns det både hagene, boxene på gårdsplan. Har nu börjat skära av bara botten på balen och dra av övriga plasten så det blir som en säck på ytterhöljet. Där kan man samla plast i den och sedan tejpa en toppen så man slipper plast blåsa av hela gården och över till oss grannar. Så att vi tror ju att det är mycket av det som också de små plastbitarna som flaggar runt som gör folk väldigt irriterade och som gör att försöppling kommer så pass högt upp som det gör. Om du vill lägga till någonting där så sådana. Ja, jag tänker att man kan
Vi har funderat rätt mycket på det, för när man jämför med liksom försäppling för övrigt i samhället eller till exempel i staden, så kan man ju säga att ett stall är ju ganska rent. Det är inte säkert mycket fimpar, eller det är säkert inte några fimpar längre alls. Jag tycker det kanske var på 60-talet. Eller tuggummin eller så som alltså man brukar mäta i staden. Men det vi tror och det vi har diskuterat med olika aktörer, det är väl det här med hösilageplasten och kanske de snören som man binder ihop balar med, plastsnören. Det behöver vi undersöka mer egentligen. Men vi kan gå vidare. Transport är ju någonting som många pekar ut också. 55% säger att det är ett av de största problemen. Det är också många som berättar att de tar bilen till stallet. Och inte fullt lika många som skulle vilja ändra sitt beteende om de hade mer tid, ekonomi, kunskap eller energi. Och om vi byter bild igen. Och beteende är alltså avfärd. Beteende. Ja. Tack. Behaviors. Så säger man så här. Ja, det finns inte kollektivtrafik där jag bor. Jag bor på landsbygden. Det är ofta elavbrott hemma och i stallet och arbetet och dålig snöröjning. Jag behöver kunna transportera mig och hästarna på ett säkert sätt. Och så är det någon som till och med säger så här. Jag kan sluta transportera hästar till ridhus och istället kasa runt på livsfarliga vägar bland traktorer och lastbilar. Men då slutar jag hellre rida. Alltså bilen som en förutsättning för att faktiskt kunna komma till hästen och stallet. Och det handlar förstås mycket om att stall ligger på landsbygden. Medan då ridskolor i städerna har lite andra typer av utmaningar. Men transport är någonting som man understryker. Och så kan vi gå vidare. Och på energiförbruk, 44% menar att en av de viktigaste utfordringarna är, och 43% uppger att de försöker att minska det och att de önskar att påverka energiförbrukningen. Där är mycket LED-lampor och en typ av nyare energibruk som har kommit fram. Men det kostar ju också såklart att byta ut. Och med tanke på elprisen, inte minst i Sverige, så har det varit en väldigt stort fokus på energiförbrukningen de sista ett och ett halvt åren här. Vi kan gå vidare där, Jenny. Och ta några citat från vad de ser om energiförbrukningen. Det finns mycket man skulle kunna förändra. Självstängda dörrar till sadelkam, framförallt på vinterhalvåret, belysning med bevegelsesdetektorer på utvalda platser som för exempel toaletter, att man ska bli bättre på att slocka ner lamporna, att man ska vaska fulla maskiner utan vaskemedel för att slippa impregnera det, isolera mer på varma lokaler, ha varmvannsbredder, nya rör och bättre. Sista genomfört en energikartläggning på rideskolan för att identifiera våra största energiförbrukare och därefter genomfört åtgärder som ändrat belysning, förändrat temperatur i vissa delar av stan, ändrat rutiner och så. Så det verkar också vara en ny större bevissthet runt vad är energityvene i stan. Och vi kan gå vidare. Och när de som vi har frågat får berätta om vilket miljöarbete som pågår, så säger de att det handlar om närproducerat foder, att försöka hitta detta, återbruk, att använda saker igen, alltså second hand, och minskad energiförbrukning. Och vi kan gå vidare. Vi har frågat mycket om det där, vad som skulle kunna få dem att förändra sig. Och vad skulle de vilja göra om de hade ork eller mer kunskap? Ja, då skulle de vilja förändra det här med transporter, använda miljövänliga produkter, minska energiförbrukningen och använda miljövänligt strö. Men som ni ser så är det ändå ganska små procentsiffror där. Det förändrar transporterna i 41%, men miljövänligt strö, om jag hade ork eller kunskap om det, det är bara 26%, så det är bara en fjärdedel av de som är tillfrågade som tänker sig att de skulle ändra. Och varför är det så då? Då tar vi nästa bild. Ja, det handlar ju om att förändring är svårt. Det är enklare att göra som vi alltid har gjort,
till exempel. Det är bara att gå till sig själv. Eller så här gör vi här. Och det har ju alltid gått bra förut. Så varför kan vi inte fortsätta göra så? Det kan handla om kunskap. Att jag inte vet hur man gör. Och det är många som efterlyser mer kunskap om miljöarbete i stallet. Men det handlar också om att det är inte vi själva som planerar och kan påverka allt. Och som ni såg där i början så talade man just om sin möjlighet. Eller att man inte hade möjlighet att påverka. Det är inte bara stallägaren såklart, utan också den som planerar för hur kollektiva transporter ser ut. Mm. Och vi kan gå vidare. Mm. Så största utfordringen för förändring. Det är såklart ekonomin kommer ut uppe, 65%, tiden till att göra det, 46%. Men också kunskap, att man önskar större kunskap hur man kan jobba mer bärkraftigt. Men ekonomin är ju det största incitamentet såklart. Och det kommer ju också fram i det här projektet som helhet att även om väldigt många är upptatt av bärkraft och ekologisk hållbarhet så kommer ju ekonomin i första hand. För utan en god ekonomi så kan man heller inte jobba med de andra sakerna. Tycker Susanna, om och det är inte så konstigt. Nej, jag behöver inte fylla på. Vi kan gå till nästa bild. Mm. Och det kommer också väldigt tydligt fram när man frågar igen då. Vad kan få dig att ändra dig? Ja, det är ekonomi är väldigt viktigt. Men någonting annat som är spännande och säkert användbart tänker jag för hela hästsektorn. Det är ju hästvälfärd. Och det här är någonting som ni är specialister på. Alla ni som är här på det här seminariet tänker jag. Och om man med miljöarbete också inbegriper saker som gör det bättre för hästen så kommer det att funka. Ett lätt exempel som jag tror att jag hämtar från Strömsholm, det är att man säger ungefär så här att ja, men vi behöver mocka de hagar som hästarna går i för att minska parasittrycket. Och samtidigt så vet vi då att mocka hagarna är bra för att minska näringsläckaget. Så att kan man hitta saker som går i linje med hästvälfärd, då är det lågt hängande frukter när det gäller miljöarbete. Kunskap är ju såklart någonting som vi gör just nu, men där man kan behöva mera kunskap om specifika saker. Eller best practices som vi också håller på att samla. Och då kan vi gå till nästa bild. Och med den kunskap som vi har nu om hur människor tänker och hur de beter sig i hästsektorn i stort så har vi haft ett antal föreläsningar såklart. Vi har haft möten med de här olika aktörerna, men vi har också börjat arbeta med olika typer av workshops där vi på väldigt konkret nivå och på väldigt lokal nivå jobbar med vilka är de viktigaste miljöutmaningarna just här i det här sammanhanget. Bland annat så pratade vi med ungdomssektionen häromdagen i den svenska ungdomssektionen. Och då sa de att ja, men det här med påverkansarbete, det vill vi jobba mer med. Men det kan ju vara helt andra saker. Det kan vara just det här, hur kan vi köpa en symaskin så vi kan laga de tecken som går sönder. Eller det är lite roligt att man ser att den här dörren till sadelkammaren står öppen. Hur kan vi ha en självstängande dörr så att inte värmen slipper ut? Så fort man öppnar dörren för att hämta sadeln. Så att den typen av workshops jobbar vi med nu. Och där samlar vi såklart mer material till forskningen. Och sen så gör vi då de här best practices-listorna kan man säga. Mm. Och så har vi nettopp publicerat den första artikeln från projektet. Som Jenny har fått och kan sprida till alla de andra som är med här på seminariet. Den ska man lägga i chatten, ja. Mm. Ja. Ja, men toppen. Och där kan du bara visa sista bilden. Och sen undrar vi ju såklart om ni har några frågor. Och då sa vi det, att det kan ju vara enkelt att skriva dem i chatten så kan vi svara på dem. Det går ju också att raise hand såklart, att sträcka upp handen. Så finns det en liten bild där uppe, högst upp i Teams. Jag lägger in våra e-postadresser också, Susanna, så kan ni skriva till oss efter tid. Perfekt, ja. Det är jättefint. Tusen tack ska det ha. Och väldigt bra på tiden då och imponerande här. Väldigt konkret och fint. Vibeke, har det skett något i chatten? Nej, det har det inte. Nej, inga frågor så långt. Blir det med oss vidare Susanna och Åge? Kan vara med ett litet tag.
Så att det kommer frågor i chatten så kan vi ta dem efterhand. Den är grej. Då ska vi få fram nästa man. Det är Maria. Du vill presentera själv. Så då kan det du få ta... Gärna. Jag ska vara lite särskilt önskad att göra det. Men någon gång så kan det vara lite enklare att göra det själv. Ja, men så bra. Tusen hjärtligt tack för att jag får lov att presentera projektet vårt för er. Detta är ett lite mer veterinärmedicinskt projekt. Och mitt namn är Maria Therese Enger. Jag är veterinär och forskare. Och har jobbat med en härlig gäng med forskare på både SLU och på NMBU. Och det vi ska snacka om bevegelsesanalyse och varför det är så komplicerat att förstå sig på bakbenshaltheter och häst. Och inte minst, hur är det vi kan lära oss att bli bättre på att lära oss att se det. Och det som är så viktigt och som självklart alla deras hästefolk har erfart är ju att halta hästar, de visar ju symptom på smärterelaterade ben vid en asymmetrisk bevegelse. Ja, och det är ju dessvärre så att allt visar sig att de största utbetalningarna vi har på försäkringar idag relaterat till sjuka hästar är på grund av ortopedisk problematik, alltså smärta i bevegelsesapparaten. Och det är klart att det vill säga att det kostar liksom försäkringsbolagen massa pengar och det kostar deras ägare väldigt mycket pengar och inte minst rideskolan. Har en utfordring så fort dessa hästar blir halta så fungerar det inte längre i ridskolan till undervisning längre. Och det är då en väldigt viktig del att förstå mer om varför de blir halta och inte minst hur kan vi detektera halthet och hur kan vi behandla halthet. Så detta är ju det vi i det teamet här jobbar med hela tiden och det vi syns ju att det är jättespännande självklart. Och hur är det utgångspunkten som på något sätt hur vi veterinärer har analyserat halthet idag har ju varit en sån ganska fascinerande strategi med tanke på att jag säger liksom hur stor ekonomi det befinner sig runt denna problematiken så har vi ju upp till de flesta veterinärer per dags dato fortsatt så gör de detta här subjektivt. Det vill säga att vi står liksom i löpgången vår och evaluerar hästarna på olika typer underlag och på rätt spår och på böjd spår. Och så står den veterinären med den kompetensen den enkelte veterinär har på att fortälla vilket ben den hästen är halt på eller hur den i utgångspunktet har sin utfordring då. Och det är ju nyligen visat liksom ganska allvarliga studier på att vi är inte helt överens då på hur dessa hästarna i utgångspunktet har ont, vilket ben är det smärtan stämmer från. Och inte minst så visar det sig att bakbenshaltet är mycket mer komplicerat än frambenshaltet. Så det är en touchy tematik det vi har hållit på med. Och det är en ny på måte, trend inom veterinärmedicin, det är att vi börjar att se ting i mycket mer objektivt ljus och törr att kanske måla oss upp mot objektiva instrumenter för att det visar sig att vara extremt nödvändigt. Och om man ska liksom gå lite tillbaka till vad är det man egentligen liksom evaluerar då? Och där man kan egentligen se på hästen som en slags form för en hoppestock. Vi kallar det en spring mass model. Det vill säga att liksom, i det ögonblicket hästen liksom sätter foten i marken så är det akkurat som att den gutten som står på den hoppestocken den komprimerar hoppestocken, akkurat som hästen komprimerar benet sitt. Och så genererar det massa kraft mot detta underlaget när den landar. Och i det ögonblicket hoven liksom lyfter sig marken och lyfter sig backen så frigörs det energi. Akkurat som han gutten han är i luften när han hoppar, det gör hästen också. Så det är en hoppestockfunktion i hästens ben och den är väldigt energieffektiv. Och det har liksom gjort till att i utgångspunktet så evaluerar jag vet att alla hatar grafer, men det är inte så många grafer jag ska visa dig, men det är någon som är lite intressant idag. Och det är så att i utgångspunktet så ser vi liksom på en parameter när vi börjar att analysera hästen objektivt. Så man ser på liksom när hästen går ned och presser liksom komprimerar benet sitt och skapar kraften mot underlaget och så synker den ner och när den då frigör och lyfter foten av så skjuter den upp i himlen igen och då får vi det vi kallar en sinusoid kurva att liksom att detta är liksom när hästen då synker ned om detta är ett framben eller bakben så vill kurvan vara lik då
Och så friges det energin och så går den kurven upp igen. Och på en uhalv test, en häst som då inte har någon smärta i ben, så vill den kurven visa sig att vara symmetrisk. Alltså hvis du delar den i två så kunde du ha lagt den egentligen upp på varandra. Den ville varit lika djup och lika hög. Och det vill ju självklart inte se sån ut då, hvis hästen då är halt. Så att när hästen blir halt så tör den ju inte, liksom, hvis man tänker vad är det hästen gör då, när den liksom prövar att avlasta smärta. Så vill den ju inte törra och sätta så mycket vikt på benet sitt och när den inte sätter så mycket vikt på det benet han har ont i så vill han heller inte synka så långt ned. Och när han då inte synker så långt ned så skapar han heller inte så mycket kraft i den hoppestockfunktionen så då skjuter den heller inte så högt upp i himlen igen. Så då ser vi liksom att den hvis man hade delt den i kurven i två så är det inte längre symmetriska och då kan vi skilja mellan hur mycket smärta visar den med det punkte hvor den synker ned mot underlaget versus hur mycket visar den i det ögonblicket den ska skiva fra då. Och här är det självklart massa spännande studier som har gjort i lång tid på att se på dessa olika elementen och då visar sig att det att se på denna vertikala bevegelsen det att det går ned och upp på hodet och på manken och på bäckenet är väldigt väldigt relevant parameter för att analysera vilket ben hästen har ont på då. Och det är det gjort väldigt många studier på alltså. Och bara för att ge dig liksom en instinktiv upplevelse av vad det här vill säga, si. Detta är från Starke som har gjort det här. Han har varit jätteduktig för flera år tillbaka och har lagt dessa filmerna. Och här ser du en häst som den till vänster, den är ju då uhalt, så den är symmetrisk mellan höger och vänster bakben, medan den till höger, den är halt, den är då halt på sitt högra bakben. Och det man på något sätt kanske tänker när man ser det att det är väldigt så mekanisk att liksom det ser liksom fake ut. Och så blir det när man egentligen tar på något en parameter till ett rättning när man bara ser på hur mycket hästen synker ned och hur mycket hästen skiver fra. Och det är liksom bakgrunden för hela vår studie då för Elin Hernlund som är forskaren fra SLU som hun er en god bekjent av meg og hun og jeg satt og drodlet dette her til mange pasienter og sa at det kan jo ikke være så enkelt. Vi jobber mye med ryttere og mye med menneske og vet at det å analysere menneske går for eksempel, det er ikke bare å analysere noe som går opp og ned. Her må man alltid ta det vi kaller rotasjoner til etterretning. Vi kan ikke bare se på noe som går rett ned og rett opp. Vi må se hvordan det begynner å rotere rundt disse ulike aksene samtidig. Og det var vel liksom hele utgangspunktet, at vi sa at ja, når vi ser hester løpe i klinikken, så er verden mer komplisert enn de enkle parametrene som kanskje forskningen har kommet fram til. Og hvis vi på en måte legger til rotasjonen, nå er det, regner med at alle dere er ganske kjente med å se på hesteromper, så dere er vant til å se på hvordan disse hestene beveger seg. Og hvis vi begynner å legge til rotasjon, så begynner plutselig bevegelsen å se betraktelig mer realistisk ut. Og det er for at her samarbeider de to parametrene av at noe går ned og opp, samtidig som noe roterer rundt den langsgående aksen. Og dette er fra studiet, og her så vi på utallet mange hester, og begynte å analysere hvor mye roterer, hvis man ser på det bekkene som et enkelt, det vi kaller et segment, en kloss, hvordan ser vi at de ulike rotasjonene oppstår på ulike typer hester? Og så så vi på det i masse forskjellige spennende plan. Og hvis man adderer da rotasjonen på en halvtest og en ikke-halvtest, så vil jeg si at på mange måter så kan vel mange synes at det blir enda mer komplekst å se på. Og det er vel kanskje også litt av årsaken til at veldig mange både lærer seg kanskje feil å analysere halvtheter på hester på når det gjelder bakpart, men også hvorfor det er så utrolig komplisert. Og du vet at øyet vårt til mennesket er jo egentlig ikke helt konstruert for å klare å se på bevegelser i veldig høyt tempo. Og det vil si at selv om vi er veldig gode på å gjenkjenne mønstre, så må vi ha lært oss mønstre. Og i dag så vet vi at veldig mange veterinærer har til og med lært seg feil mønster. Så de er veldig tro til sitt mønster. De kan til og med si at ja, men jeg ser at den hesten er halt, og for meg så er den halt på venstre bakbein. Men så vet vi gjennom databearbeiding at ja, det var ikke venstre bak, det var høyre bak. Og så må vi trene hjernen vår til å analysere disse bevegelsene på en annen måte, fordi at det mønstret vi har lært oss til, det er ikke
representativt for hva realiteten sier. Og denne her lager et kaos når dere ser den. Og det første studiet vi gjorde i den lange serien av studier vi har lekt oss med, det var å se på normalhester. Hvordan er det vi kan analysere bevegelsesmønstre på normale hester, på ridehester og ponnier, og hvilke kategorier av forhold til liksom, det å gå opp og ned i forhold til rotasjoner er som er relevant. Og det var akkurat så kaotisk som det bildet her viser dere, at de øverste parametrene, de fire her oppe, det er relatert til det å gå opp og ned. Og hvis man ser på størrelsen på sirkelen og fargen, jo mer rød, jo mer betydningsfull er den, og jo større den er, jo mer betydningsfull er den. Og det vil jeg si at det var veldig variasjon, at vi ser at en del hester, alle har definitivt en veldig stor betydning på det vi kaller denne vertikale bevegelsen. Så fortsatt så er det veldig relevant det alle annen forskning sier, at det parametret forteller veldig mye om hvilke ben hesten er hatt på. Men for noen hester så er det kanskje ikke helt 100% representativt. For noen hester så er du nødt for å ta ulike rotasjoner til etterretning for å tolke den enkeltes hest bevegelsesmønster. Og det er klart at det er kanskje en veldig viktig ting å ta til etterretning. Hvis det er den ene hesten du har i klinikken den dagen, og skal vurdere den for å få den til å bli halvfri eller den til å bli frisk, sånn at den eieren blir glad, så kan det ikke være sånn at det ene, selv om de fleste kan tolkes ut fra en parameter, så kan jeg ikke bestemme for at jeg ikke evaluerer de andre parametrene, for da kommer jeg til å misse den pasienten. Så det var på en måte kanskje den viktigste take-home-messagen av normalheststudiet vårt, at det viser seg at det er veldig mange andre parametre vi også må ta hensyn til for å tolke bevegelsesmønstre rett. Og i den sammenheng med den delen der, så lagde Elin og jeg en lang film som også ligger ute på YouTube, som dere alle kan se på, for å lære dere mønster på å detektere disse tingene. Der, vi alle kan trene øyet vårt til å lære oss å forstå og tolke det vi ser rett, men vi trenger en del, hva skal jeg si, verktøy for å lære oss rett mønster. Og her på den YouTube-filmen, som en 15 minutters lang film, som også var i regi av dette prosjektet, så har vi gått inn i detalj og beskrevet, som dere kan da gå inn og titte på, og som vi ikke går igjennom her nå. I tillegg så har vi gjort en studie på å samle inn masse data på travhesten for å tolke hva er det travhesten gjør. En ting er at vi vet hva ridehesten og ponniene gjør, at de har variasjoner. Men hvordan er dette på travhesten og i forhold til varmblodshesten versus kaldblodshesten? Og ikke minst, hva skjer i endring når det går fra en lav hastighet til en høy hastighet? Og disse dataene er vi ikke ferdige med nå. De holder vi på å jobbe intenst med nå. Men jeg har lyst til å bare gi dere en liten sånn opplevelse selv av hva det kanskje handler om. Og det som er kanskje, jeg skal gi dere en liten tanke før jeg spiller den første sekvensen en gang til igjen. Og det er jo egentlig sånn som vi vet også på humane sprintere, på mennesker når vi jogger og løper, at liksom når man er i lav fart, så kan man ha ganske mye rotasjoner av bekkenet, mens når man skal generere masse kraft mot underlaget og løpe veldig, veldig fort, så trenger man å stabilisere disse bevegelsene og forhindre for mye rotasjon, slik at man klarer å skape kraften til å gå veldig mye mer fremover. Og jeg vet ikke om dere klarte å se det, men i starten, liksom når dette går ganske langsomt, så ser du at denne hesten roterer ned, altså hesten litt sånn ujevn og litt halvt ut, og så begynner den å komme opp i høy fart, og så stabiliserer den hele kroppsmassen sin, og så bare flyter det fort fremover. Og det der er jo på en måte så viktig parameter å forstå, liksom i forhold til en veterinærmedisinsk undersøkelse. Hva er det jeg kan forvente meg av ulike typer bevegelser når jeg begynner å se hesten i ulik hastighet? Og ikke minst, hva er forskjellen på varmblodshesten i forhold til kaldblodshesten på disse mønstrene? Og her er vi som sagt i databearbeidningsfasen. Den siste delen som vi har jobbet masse med, det var et kjempespennende prosjekt som vi gjorde sammen med Svenske Ridsportsforbundet.
Og så på, vi tok inn mange trenere som meldte seg opp for å lære seg kurs, for å lære seg å analysere haltheter på hester, og det bakbenshalter selvfølgelig. Og det vi da ønsket å gjøre var å se hvordan det mennesker lærer seg å detektere dette mønstret best mulig. Og det vi da gjorde var at vi hadde de på ulike typer treff, så de fikk selvfølgelig en sånn startpakke hvor vi snakket om biomekanikk og forståelse om hest og alt mulig sånn. Men ikke begynte å snakke så mye om haltheter. Og så delte vi de, så måtte de teste seg, fikk alle sammen gå inn og prøve å teste seg, hvor gode er de på å se på haltheter. Så de hadde masse hester som de måtte gå inn og kategorisere hvilket ben de var halte på. Og det var veldig, veldig lav overensstemmelse. Og så delte vi de inn i grupper, hvor den ene gruppa fikk masse videoer av hester i samme type tempo som hesten normalt sett beveger seg i, og fikk da beskjed om hvilket ben hesten var halt på etter at de hadde sett på videoen. Så de på mange, mange hester. Gruppe 2, den fikk de samme videoene, men de fikk også se hestene i veldig lav hastighet. Og så fikk de vite etter det hvilket ben de var halte på, og så kunne de sitte og trene seg selv til å gjøre det i høy hastighet og lav hastighet. Den siste gruppen som vi forskerne hadde skikkelig tro på, det var gruppen hvor de fikk den samme videoen, de hadde også muligheten til å få den i lav hastighet, men så fikk de til en beskrivelse fra oss. Så vi hadde liksom lagt inn, nå skal du se på dette og dette elementet, for å lære deg å forstå hvordan denne hesten beveger seg. Og så ble de etter 3 uker, så ble de testet igjen. Og til vår store overraskelse, så var det ikke den gruppen som fikk beskrivelse, som lærte seg best å detektere haltheter. Det var den gruppen som i lugn og ro, uten våre ord og bemaninger, fikk lov å se på video i langsomt til høy hastighet, jo mange ganger de ville, for å trene øyet til å detektere dette mønstergjenkjenningen, som vi vet at menneskelig hjerne er veldig kapabel for. Så det var en veldig sånn overraskende resultat for oss da. Og veldig spennende. Og det er klart at det der kunne man jo gjort ganske mye spennende videre ut da, som selvfølgelig alle forskere, når man gjør studier, så har man alltid lyst til å gjøre flere studier etterpå. Og jeg vil si at det er kanskje litt sånn overraskende, og hvorfor på en måte det var den gruppen som kom best ut da. I dag finnes det jo enormt mye objektive instrumenter på markedet, og når vi gjør forskning på hest, så bruker vi det vi kaller optiske teknikker og markørbaserte teknikker. Så vi setter på masse sånne duppeditter, sånne markører, sånne reflektive markører på hestens kropp. Og så har vi kameraer inne i et stort eller mindre rom som sender ut lys på disse markørene, og så reflekterer disse markørene dette lyset, og så får du enorm høy presisjon på hvor disse markørene befinner seg. Og utifra det så kan vi da si at ja, men de markørene som setter seg her i pannen på hesten, de skal definere hodet på hesten. Og så kan vi dele på en måte hesten inn i legoklosser ved å gjøre det på denne måten. Og da kan vi for eksempel se hva gjør hodet i forhold til manken, i forhold til bekken, i forhold til bena, etc. Det er uten tvil det aller beste systemet som eksisterer. Fordi at det gir oss alle frihetsgrader til å se på både denne å gå opp og ned, men vi kan også se på alle rotasjoner i alle plan, på alle legoklossene. Kjempekompliserte data, men utrolig informativt fordi du ikke misser noen ting. I tillegg så har du nå kommet markørløse systemer. Det jeg skulle si at det markørbaserte er jo ekstremt dyrt da. Sånn at det er noen klinikker rundt om der vi har det på NMBU, og det finnes også selvfølgelig i Uppsala, og så finnes det på noen større klinikker rundt om i Europa, så er det flere som har disse systemene oppe. Men det er ganske kompliserte systemer, og det er litt tidkrevende å sette på markører, etc. Så det gjør til at kanskje mange synes at det ikke er helt alltid verdt innsatsen. I tillegg så finnes det nå markørløse systemer, som er Sleip-appen som har kommet nå, som er en fantastisk objektiv feedback-mekanisme, sånn at du kan sette opp telefonen i løpegangen din, og så kan du hele tiden ha en second opinion til å vurdere denne vertikaltranslasjonen, denne opp- og ned-informasjonen. Men det er som sagt, det er ikke all informasjon, så man må alltid som veterinær lære seg å tolke hva er det jeg får av disse dataene opp mot det bildet jeg ser.
Men med det utgångspunkten som vi snackat om i stad om att veterinärer ofta till och med väljer ett fel mönsterigenkänning, så är det så viktigt att på något sätt kräva sin veterinär och inte minst förhoppningsvis i framtiden kunna måla sin häst för att hela tiden ha något att sammanligna med och på något sätt ha en slags vad ska jag säga second opinion med sig på laget. I tillägg så är det ju kommit massa tröghetssensorer som är såna fyrstikäskor som vi sätter på hästarna. Det är ju något som har varit brukt i lång tid och det där har också varit på något sätt vad ska jag säga pumpat ut i världen som mycket mer säljbara produkter. Men har väl kanske inte helt slått an och det tror jag är en kombo av att det är ganska tidkrävande att sätta på och det är ju gärna sån i kliniken om ägare som kommer med häst och etc så är det inte alltid som att varken hästarna trivs med dig eller att tiden tillåter att göra det. Men det är jag vill säga att liksom heads up för hur komplicerat det är att förstå haltet och inte minst bakbenshaltet så är det så viktigt för hästvälfärden och på något sätt ha något att måla sig mot. Och så måste man bara förstå vad som är plus och minus med alla de olika systemen. Så jag vill ju säga att liksom flagga för att liksom vad är på något sätt lite konklusion på det man ser då är att det är problematiskt med måten vi utreder och behandlar hästar på idag veterinärmedicinsk. Och det är så viktigt att på något sätt det att gå till verks och förstå grundmönster i vart enkelt individ och inte tänka att alla hästar är lika liksom. Alla hästar har den samma måten att visa haltet på. Okay, vi har någon grundmönster vi kan förhålla oss till, men så är det någon individer som avviker från det och det må vi lära oss att tolka, vi må lära oss att förstå. Och att det är det att förstå bevegelse är extremt komplex. Och nu har jag inte engang satt ryttaren upp på, så snackar vi bara om hästen. Så i det ögonblicket vi ska putta ett människa upp och se liksom hästrytter interaktion och när på något sätt prestationsögonblick inte fungerar där, så är det ännu mer komplext. Och vi må lära oss att törra och träna ögat och det visar sig ju att bara med det att sitta och se och kanske skruva då hastigheten är extremt viktig, men du trenger att veta vad på något det riktiga svaret är så att du inte tränar in fel mönster. Men vet du vad det riktiga svaret är, vilket ben som faktiskt hästen känner smärta på, så kan du lära dig att träna enormt mycket med bara att sitta och se. Och det tänker jag att det är väldigt viktigt för att förbättra hästvälfärd och kanske få minska försäkringsutbetalningar och mindre skador för framtiden. Så detta var vi heldiga att kåras till årets forskningsprojekt på och det har varit en ära för hela gängen här att få lov att få en slik pris. Så vi jobbar på vidare och hoppas att samarbetet mellan Norge och Sverige och stiftelsen fortsätter att fungera så fint som den gör idag. Tusen tack för uppmärksamheten. Tusen tack ska du ha. Maria, och väldigt flott att du hade bilder där, men får ju gratulera då. Alla som finner applåsknappen, där kan få lov att trycka på den nu. Väldigt flott. Och här är nästa prisvinnare på väg in. Jätteflott Maria, tusen tack för ett väldigt intressant inlägg. Kan du lägga i chatten länke till den YouTube-videon som du refererade till? Ja, det kan jag göra. Det ska jag göra. Vibeke, har vi fått flera spørsmål i chatten? Ja, det är ett spørsmål om någon som är intresserad i Rider in Balance kurs och lurer på om det är möjligt att melde sig på det hos dig Maria. Absolut. Nu så känner jag att jag står som forskare idag och inte som ribbaktör, men det är bara att ta kontakt så är det massa kurs så det är bara komma. Hjärtligt välkommen. Jättefint. Tusen tack ska du ha. Då önskar jag mig välkommen, Rasmus. Du presenterar dig själv och projektet ditt. Varsågod, sen är din. Tusen tack och tack för invitationen och tack till Maria Therese för det fina bildet till slut. Det var väldigt gøy att mottage denne prisen på Oslo Horse Show. I dag vil jeg fortælle om et projekt, som vi har haft i nogle år, og som blev afsluttet for et par år tilbage, og med titlen Karbohydrater i græs og grovfor til hest, den gode, den onde og den grusomme.
Och med referens till den gode så är det de här fibrerna i gräset och grovfodret att vi refererar till. Och med den onde då var det sockret i gräset och den grusomme fruktanerna. Och det med relation till de här häste som kanske utvecklar laminitis eller förfangenhet, att socker och fruktanerna kanske är en utfordring eller ett problem. Fordi at der er mange spørgsmål rundt dette. For eksempel, at er der mye sukker i græsset? Er der mye fruktaner i græs? Er sukker farlig for hesten? Er forfangenhed? Er det relateret til de her fruktanerne? Og så er der nogle studier, der har vist, at store mængder af fruktaner, at de kan medføre, at heste udvikler laminitis. Så med nogle af disse spørgsmålene kom op, og egentlig så fiberne er de gode, det ved vi, at om sukker er de onde og fruktaner de grusomme, det er lidt mere uvist. Så vi startede et forsøg. Som bestod af tre delforsøg. Et med mange græsprøver i det her delforsøg 1, som også er vist. Skal vi se, om vi kan få en laserpointer her. Delforsøg 1 her, hvor vi har den høst af en masse græsprøver, så havde vi et delforsøg 2, hvor vi gjorde nogle in vitro målinger af fordøjeligheden af de forskellige karbohydrater i græs. Og et in vitro forsøg, det er sådan et forsøg i et laboratorie. Og så til slut gjorde vi et in vivo forsøg, og med det mener vi et forsøg, hvor vi undersøger tingene i hestene, hvor vi udvalgte nogle enkelte græsprøver og så på, hvordan de bliver omsat i hesten. Vi undersøgte 6 græsarter. Vi har det Timotei, engsvingel, hundegræs, strandsvingel, rejgræs og bladfaks, og de er vist på billederne her. Hvor Timotei og engsvingel er vanlige græsarter i Norge. Hundegræs kunne potentielt bruges mere, og det er hypotesen. Strandsvingel kunne give en stor afling. Kanskje rejgræs vidste vi ville have en, eller vi har den forventning om, at det ville have en stor, et højt indhold af sukker. Og bladfaks kanskje kunne være en potentiel hestegræs med et lavt sukkerindhold. Til at undersøge dette, der brugte vi vores forsøgsfaciliteter her på NMBU på Vollebæk, Center for Klimareguleret Planteforskning, hvor der er et oversigtsbilledet med talt med en drone, hvor vi kan se vort forsøgsfelt her i hjørnet, hvor vi har det de forskellige græsarter på plantet i sådan nogle ruter på 1,5 gange 10 meter. Så for lige til græs til at producere grovfoder, men vi kunne høste det her græs under nogle kontrollerede forhold på forskellige tidspunkter, og dermed have god kontrol på det, vi ville undersøge. Så den her oversigt viser igen et oversigt over de her forskellige forsøgsfelterne. Vi har det 6 gentagelser af hvert græs, så de her A-ruterne var nogle græsser, vi høstede på tidligt tidspunkt. TI står for Timotei, og vi har det Timotei her. Og her. Og så har det vi også nogle B- og C-felter, hvor vi igen har det Timotei, som vi høstede på et middel og et sent høstetidspunkt. Og det var egentlig vældig fint at følge med, når vi skulle på forsøget her, hvor vi kunne følge de her græsserne, når de kom op og udviklede sig over de 3 år, som projektet det var det. Så i forhold til at høste grovfoder, så planten ud, når den vokser, så ser vi, at der ligesom en tydelig forskel i udviklingen, og det skulle ligesom reflektere noget grovfoder. Og det blev høstet med den lille maskinen, som kunne høste grovfoderet fra de her forsøgsfelterne. Efterpå høstede vi græs med sådan nogle små klippemaskiner, hvor at det var mere manuelt arbejde, og det skulle etterligne heste, der gik på bejde.
Så vores A-felter, de høstede vi på tre forskellige tidspunkter, eller tidligt her i starten af juni. Vores B-felter, når græsset har det vokset længere, i midten af juni, og C-felterne til slut i juli. Og så høstede vi genvæksten af vores A-felter i starten af juli, slutningen i starten af august, starten af september og til slut i sidst i oktober, for etterligne heste, der gik på beite. Og i dag vil jeg fortælle lidt om resultaterne fra de her første delen, hvor vi har det noget grovfoder, der blev høstet på tre forskellige høstetidspunkter, i 2019 og i 2020. På et tidligt medium og sent høstetidspunkt, og det var her i starten af juni, midten af juni og rundt 1. juli. Og vi havde 6 græsprøver, vi havde 3 gentagelser, og vi havde 3 høstetidspunkter i 2 år, så det gav i alt mere end 100 græsprøver. Forskellige grovfoderprøver, som vi skulle undersøge i laboratoriet. Det er alt for mange prøver til, at vi kunne have det i et større forsøg, hvor vi producerede over 100 forskellige typer af grovfoder, som vi så ville fodre til hestene. Men her der var det muligt at undersøge det i detaljer i de små felterne. Først vil jeg hoppe lidt frem til det sidste forsøg, vi gjorde, før at forsøget var slut. Og det var i høst i 2022, hvor vi høstede Timoté og kun Timotéen hver 6. dag fra den 22. maj og frem til den 3. juli. Så der var en tydelig forskel på, hvordan højden på græsset, som vi kan se her. Så analyserede vi det for sukker, protein og fiber. Det er der en graf, der viser en masse informationer, men hvis vi bare ser på høstetidspunkt, har vi nederst hver 6. dag fra 22. maj og frem til den 3. juli, og hvad der egentlig sker i det her græs, når det vokser. Så vi kan se, at fiberindholdet går op, når et plateau, når planten ligesom er færdig med at vokse, og så er den stabil. Avlingen er den næste, der kommer her. Vi kan se, at den går også op over, så længe græsset vokser, og så når den et plateau her i slutningen af juni. Proteinindholdet, den grønne, som vi har nederst, at den er relativt høj her i starten, og så går den ellers ned og bliver vældig lav til slut. Og så har vi sukkeret, som varierer noget mere. Det er relativt højt i starten, når et minimum, og så begynder det at gå op over igen. Så fra ret under 20 til under 10 til under over 20% igen. Så det er sådan helt efter bogen, hvad vi forvente, at der sker med græsset, når det vokser i de forskellige, for de forskellige græsarterne. Nu skal vi bare se på sukkerindholdet, og det er de totale sukker, så det er både sukker og fruktanerne samlet. De analyserer man gerne i en samlet analyse. Og vi har de her 3 forskellige høstetidspunkter. Den gule boks er det tidlige, den blågrå er den midt i juni, og den grønne er til slut i juni. Så har vi indholdet i gram per kilo tørstof op ad y-aksen, og vores 6 forskellige græsarter. Og vi kan se, at der er lidt variation fra år til år, og at billedet er ikke helt tydeligt. Det er ikke sådan, at vi bare kunne sige, at hvis vi skal have et græs med et lavt sukkerindhold, så skal vi vælge denne græsarten. Vi kan dog se her, at til rejgræs er relativt højt i år i 2019, og også relativt højt i året efterpå. Men der er noget variation. Og når vi ser på fruktanerne specifikt, så kan vi også se, at der er forskel på fra år til år, hvilket græsser, der har det højeste fruktanindhold. Her i år 1, der havde bladfaks for eksempel højt fruktan, mens hundegræs lå lavt. Året efter, der var det bladfaks ikke specielt højt, den med det højeste, men rejgræs var den med de høje værdierne. En af tingene, vi gerne ville undersøge i dette forsøget, var at identificere, hvor mye fruktaner der egentlig er i græs til beite eller til grovfoder hos hester. Og vi fandt, at det var generelt lavt. Langt de fleste prøver var under 50 gram per kilo tørstof eller under 5% af tørstoffet. Og det er relativt lavt. Vi kommer tilbage til det der.
Som jag nämnde förr så hade vi ett stort antal gräsprover, 108 gräsprover som ville vara omöjligt att undersöka i ett foringsförsök med häste. Det ville vi skulle bruka väldigt stora arealer till att producera så mycket grovfoder och det ville vara en utmaning. En måte man kan undersöka ett större antal prover på är att bruka de här in vitro systemer, hvor vi kan undersøge, hvor mye energi hesten får ud af grovfodret. Til det der udvalgte vi ud de tidlig høstede græsprøverne og de sent høstede græsprøverne. Så de, der blev høstet i midten af juni, blev valgt fra i dette delforsøget. Og så brugte vi sådan noget, et in vitro system, så hver glasflasker med en sensor på, som repræsenterer en hest. Og så kunne vi undersøge fordøjeligheden af alle de her græsprøverne. Og vi fandt, at det tidlig høstede havde et vældig høj fordøjelighed, mens det sent høstede det havde et mye lavere fordøjelighed. Og specielt rejgræs havde en høj fordøjelighed, og hundegræs en lav fordøjelighed. Så på baggrunden af de analyserne af alle græsserne og på baggrund af in vitro målingerne, så udvalgte vi hundegræs og rejgræs til forsøget, hvor vi skulle se på fordøjeligheden af sukker og fruktaner i fordøjelseskanalen hos hest. Til det brugte vi vores forsøgsheste her på NMBU, som vi har haft i mange år. Her er der fordøjelseskanalen for en hest, og vi brugte sådan nogle mobile poser, nogle små poser, der ligner en cigaret, som vi lager selv, og vi kan putte noget fôr i de her poser, og putte det i marken på hesten, og så følge dem igennem fordøjelseskanalen og måle på, hvor mye fôr, der forsvinder fra de her poserne, og så få et mål for, hvor mye sukkeret og de her fruktaner, der bliver fordøjet, og hvor i fordøjelseskanalen de bliver fordøjet. Og der fandt vi, at den her fordøjeligheden, altså hvor mye af sukker, der bliver udnyttet af hesten, er vældig høj for alle græsarterne egentlig. Så når vi ser på titlen her, karbohydrater i græs og grovfoder til heste, den gode, den onde og den grusomme, så har vi fiberne, som vi fandt, at fiberfordøjeligheden og det med energiindhold, det bliver mindre, når planten den bliver ældre. Og det var generelt for alle planterne. Så det vigtigste er egentlig, at hvis det er noget grovfoder, man vil producere, at hvis det er noget grovfoder til nogle heste, der har et lavt energibehov, at det bliver høstet på et relativt sent tidspunkt. Og hvis du har nogle heste, der har et højt energibehov, heste i vældig hard træning, det er galopheste, travheste, eller hvis det er lakterende og hopper, eller ungheste i vækst, jamen der vil et tidligt høstet grovfoder være at foretrække. Når det kommer til sukker, så fandt vi, at sukker er jo en naturlig del i alt græs og grovfoder, og at der var store variationer. Det er vigtigt at pointere, at sukker det er ikke farligt, det er en naturlig del i alt græsset. Men det er vigtigt at vite, hvor mye sukker der egentlig er i det her græs, fordi vi har nogle heste, nogle af de heste med equine metabolic syndrome, som må have noget grovfoder med et lavt sukkerindhold, gerne under 10% af tørstof. Nu kaldte vi i titlen på projektet, at de her fruktaner var de grusomme. Det vil jeg nu ikke kalde de i dag, men at vi fandt, at fruktanerne godt kan være over 10% af tørstoffet i grovfodret. Og der skal det nævnes, at det er langt fra de niveauer, man har brugt i forsøg til at fremprovokere laminitis hos hest. Så der er fruktaner. Generelt er det under 5%. Vi fandt, at det kunne være op mod 10%, men at det højst sandsynligt ikke er de, vi skal være mest bekymret for i vores grovfoder. Vi skal være opmærksomme på sukkerindholdet til de her heste, som kan have vanskeligt ved at regulere deres glukose og insulin. Det her forsøg, projekt, det blev formidlet på mange forskellige måder, også i dag.
Men vi har brukt det i undervisningen av våra husdjurfagstudenterna, hvor vi har varit uppe på Voldbæk Forsøgsgård og sett på hur de olika krasser de har utvecklat sig, identifierat de olika krassarter och på den måten brukt det väldigt mycket i undervisningen. Det har resulterat i vetenskapliga artiklar som mina forskarkollegor kan bruka resultaten från och vi kan bruka det till och bruka det fortsatt till att bli klokare på hur vi ska bruka de här resultaten i forskning och i förmedling. Och där är också eller här i oktober kom det en artikel på Norsk Hestecenter sitt hemsida där man kan läsa mer om projektet och några av resultaten. Så där vill jag då anbefala att man går in och läser mer om projektet. Forskning gör man inte alene. Det kräver ett bra team och här ser vi Mia, Mette och Øyvind som var en stor hjälp i høstingen af alle de her græsprøver på alle tider af våren, sommeren og høsten. Og så selvfølgelig, at vi har de her forsøgshestene på NMBU, som gør det muligt at gøre den her type af forsøg, som vi kan gøre i et projekt som dette. Til nogle af publikationerne, der er god hjælp fra nogle masterstudenterne Frida og Rikke, og så mine projektsamarbejdere, projektpartnerne Cecilia fra SLU, Åsild her fra NBU, Magnus også fra SLU i Sverige, og så mine kollegaer Nana og Arlem her fra NBU, og så jeg selv som projektlederen. Og det var kun muligt at gøre den type af forsøg også, fordi vi har den unikke mulighed her i Norge og Sverige til at få penge fra Stiftelsen Hestforskning. Og så selvfølgelig tak til Norsk Hestecenter for at invitere mig til at præsentere lidt af resultaterne fra projektet i dag. Så med det vil jeg sige tak, og hvis der er nogle spørgsmål, vil jeg prøve at svare på de. Tusind tak for et veldig interessant indlæg, Rasmus. Det var spændende at høre på, og veldig aktuelt for alle som har hest, tenker jeg. Vibeke, har med nogle spørgsmål i chatten? Ja, det er et spørgsmål. Det står angående analyse af fruktaner i grovfôr. Ja. Jeg fik besked fra Eurofins om at dette kun analyseres i høj og ikke i en silage. Er målingen afhængig af tørstof? De målinger, som Eurofins de gør, de må også holde på at udvikle den her analysemetoden for at få det analyseret på den rigtige måde. Noget af fruktanerne det bliver brudt ned, når man lager ensilage, altså at man har et vældigt blødt fôr med mye vand. Der vil nogle af de mikroorganismer, der er i fôret, de vil bruge både sukkerne og fruktanerne. Og der er nogle usikkerheder stadig i de analyser, som kommer fra Eurofins, når det handler om fruktanerne. Så hvis der er 62 eller 60 gram, så er der lidt usikker på, om vi kan ikke sige, at de to tal er forskellige fra hverandre. Men vi kan se, om det er i den høje eller den lave ende. Og jeg vil generelt ikke være for nervøs ved de her fruktanerne. Vi skal være nervøse for sukkeret, hvis vi har en hest, som er overvægtig og i risikoen for at være en af de her EMS-heste. Det er et spørgsmål til her. Om du kan sige noget om når på døgnet indholder sukker eller fruktaner højest? Ja, når det er højst. Når solen skinner, så producerer plantens sukker. Og hvis planten kan vokse, så bruger den det sukker til at vokse fra. Her i juni måned, i hvert fald her rundt Aarhus, var det vældig tørt. Og der var vældig, så der blev det vand en begrænsning. Så jeg har set nogle analyser, både her fra Norge og også fra Danmark, hvor der var vældig højt sukkerindhold i de her første slutten. Fordi at græsset producerede en masse sukker og fruktaner, men at det kunne ikke rigtig bruge det til at vokse så mye for. Mens andre slutten har jeg set flere analyser på, hvor det var bedre vækstforhold, så der var det blev sukkeret brugt til at vokse, og man fik høstet det på det rette tidspunkt.
Så i forhold, jeg kan også se i chatten, at der står, hvis vi vil have et fôr med et højt fiberindhold, men med et lavt sukkerindhold, så skal vi vente til et sent tidspunkt, men vi må heller ikke, vi må ikke vente for sent, for lang tid, fordi så, begynder planten at producere mye af det her sukker og fruktaner, og ikke bruge det til at vokse for, men bare til at lagre det. Og det var lidt uafhængigt af de forskellige græsser. Rejgræs generelt et højt sukker- og fruktanindhold, mens de andre var lidt mere varierende. Hundegræs er kanskje en af de græsser med et lavt sukkerindhold i. Så står der også i chatten, at om ensilage generelt har et mindre fruktanindhold end tørt høg, og det vil have et lavere sukkerindhold og et lavere fruktanindhold i teorien end et tørt høg. Men med ensilage, at vi skal ned under 50% tørstof, for at det her sukker bliver brugt. Og det meste høg ensilage eller høg, som vi bruger til heste, er over 50%. Det er et vældig godt spørgsmål. Et spørgsmål her fra Nord-Norge. Ja. Ser du det? Ja. At der, hvordan er det der, når der er sol hele døgnet? Så hvis der har planten jo mulighed for at vokse hele døgnet, egentlig, hvis der er mye sol, og hvis vægtforholdene ellers er til det. Jeg har ikke set nogen sukkeranalyser fra Nord-Norge, og det kunne være vældig interessant at gøre nogle forsøg længere nordpå, hvor vi har mye mere sol på en kortere sommer, vår og sommer. Men generelt, når solen skinner, og hvis planten ellers har gode vækstforhold, jamen, så bruger den noget af det her sukker. Men hvis der er tørke, eller græsset bliver stresset, jamen, der vil den ikke bruge lige mye af det her sukker. Og så kommer der omkring, om det er afhængigt af døgntemperaturen. Og det vil det også være, at når det skal også være, temperaturen skal være høj, for at, eller over en vis temperatur, for at planten også kan vokse. Og nogle af de her ting, det var vældig utydeligt med sukkeret, når vi havde forsøget med alle 6 græsarter, som vi høstede på forskellige tidspunkter, fordi at græsserne var på forskellige udviklingstrin. Vi høstede dem på specifikke datoer, ikke på specifikke udviklingstrin for de forskellige græsarterne. Så og fra år til år var der forskel på, hvor mye vand, hvor mye sol og temperaturen også. Så derfor nok også de her år til år variationer. Og det er det, der gør det så vanskeligt at forudsige, hvor mye sukker der egentlig er i det her græs. Grovfoderanalysen er den eneste måde, vi kan få en indikation på, hvor mye sukker der er og fruktaner i det her grovfoder til vores heste. Ja, masse bra spørgsmål. Tak for gode svar. Da tror jeg det var stille i chatten. Hjertelig tak, Rasmus. Ja. Veldig fint. Da går vi videre til neste foredragsholder, og da er Susanne Eriksson, som skal snakke om bedre hov, bedre hest. Ser du skjermen min nå? Nu ser jeg den. Tack så mycket. Varsågod, Susanne. Ja, tack. Och jag ska presentera det här projektet. Och vem är jag? Jag är forskare vid SLU, Sveriges lantbruksuniversitet i Uppsala. Kan vi gå vidare till nästa? Just det. Och det här projektet Bättre hov, bättre häst är finansierat av Stiftelsen Hästforskning i en specialsatsning tillsammans med Svensk Travsport. Och vi startade det i november förra året och vi hoppas vara klara då i juni 2025. Och det mesta av det jag kommer presentera idag med resultat, det är våran duktiga doktorand, eller PhD-stipendiat, Paulina Berglund, som är på bilden här, som har tagit fram. Och hon jobbar också med en del andra projekt kring kallblodstravare. Och förutom handledarna vid SLU så har hon också hjälp av Kristina och Therese vid
Svensk Travsports avelsavdelning. Och vi får också en del hjälp av Anna Jansson som är professor vid SLU och som har drivit ett annat projekt om just det här med barfota travlopp innan oss. Kan du gå vidare? Och varför är vi intresserade av det här? Ja, det är ju inte bara det svenska landslaget i banhoppning som har upptäckt att det går fortare utan skor, utan det här har man känt till ett bra tag inom travet. Och det har gjorts ett studie också vid SLU där man har sett just att tävla barfota eller med oskodda hovar på hästen kan förbättra snabbheten i travlopp med upp till 0,7 sekunder per kilometer. Och när det är väldigt små marginaler och hård strid om täten, då kan det faktiskt ha stor betydelse. Det här är ju en ganska komplicerad egenskap att studera för att den beror på många faktorer som jag kommer tillbaka till. Och bland annat så är det ju tränaren som väljer om hästen ska gå barfota eller inte i ett travlopp. Och man kan tänka sig att om nu hästarna blir snabbare så skulle man vilja köra barfota när det går. Men det är också så att köra oskodda hästar ger lite högre risk för att hästen ska gå över i galopp eller i passgång och att den ska kunna diskvalificeras vid loppet. Och det finns också andra risker. Det är inte alla hästar som har hovar som tål att springa ofta barfota i travlopp. Och det finns en ganska stor variation där om de klarar det eller inte. Och det som man har sett i det här tidigare projektet vid SLU är just att bakhovarnas kvalitet ofta är det som är begränsande. Så därför kommer jag prata mycket om barfota bak i den här studien, alltså utan skor på bakhovarna. Då kan vi gå vidare. Och det är ju också en hästvälfärdsfråga förstås, hur bra det går att köra tävlingar utan skor. Det har ju varit en hel del diskussioner i Sverige men också i flera andra europeiska länder om det här ska vara tillåtet och vad det får för konsekvenser för hästens välfärd. Och en del regeländringar har gjorts och sedan 2015 så får man inte tävla barfota på vintern i Sverige med hästarna. Och vinter är då från december till februari i det här fallet. Man har också bestämt att de allra yngsta tvååriga hästarna inte får tävla barfota för att de är inte färdigvuxna och har lite svagare vävnader. Så man tänker att de tål det här sämre. Men långt innan detta så har man börjat att registrera för varje travlopp i Sverige vad hästen har haft för skostatus. Så om den har haft skor på alla fyra hovar eller om den har varit barfota fram eller barfota bak eller barfota runt om. Och det här har man ju registrerat inte bara för att man ska kunna göra undersökningar som vi gör, utan det är också en viktig information till de som spelar, satsar pengar på hästar vid travlopp. Om hästen kommer att gå barfota eller inte, eftersom det påverkar hästens chans att vinna. Då kan vi gå vidare. Och just att det finns data registrerat så långt tillbaka har ju möjliggjort att vi kan studera det här nu. Och det vi vill ta reda på i det här projektet, det är till att börja med om en del av den här variationen mellan hästar i hur de tål att upprepade gånger tävla barfota i travlopp. Hur mycket av den variationen beror på deras genetiska bakgrund? Och så hur ärftlig är den här egenskapen? Och kan vi i så fall avla för förmågan att tävla barfota upprepade gånger och indirekt förbättra hovkvalitet och även travprestation då? Och hur hänger de här egenskaperna ihop genetiskt med övriga egenskaper som vi selekterar travhästar för idag, prestation i travlopp? Och en viktig fråga, är det så att om man startar många gånger barfota som ung, att det påverkar karriärens längd, alltså hållbarheten för hästarna. Kan vi gå vidare? Och vi har fått data ifrån Svensk Travsport
Och det är alla svenska lopp med varmblodstravare från 2005 till 2022. Och kallblodstravarna fick vi data lite innanför, så det är från slutet av 2004 till 2021 vi har information. Och vi har gjort ett visst urval av data som vi analyserar. Vi har fokuserat på hästarna, eller på loppen som hästarna har sprungit mellan mars till november, eftersom det ju inte är tillåtet att tävla utan skor på vintern. Och vi har också avgränsat det till hästar som är 3-10 år, eftersom tvååringarna inte får tävla utan skor. Och det är väldigt få hästar som är äldre än så. Och så har vi också för vissa analyser bestämt att hästarna som ingår ska ha ett minsta antal lopp. Så för varmblod så har vi sagt att de ska ha tävlat åtminstone 10 gånger i den här tidsperioden. Och för kallblod ville vi egentligen ha samma gräns, men det var så mycket färre observationer. Så vi prövar nu med 5 lopp och så får vi se om vi kommer att hålla kvar vid det eller om vi ändrar det sen. Och det blir ett ganska stort datasätt trots alla de här avgränsningarna vi har gjort. Så vi har över 24 000 varmblod med över 750 000 observationer. Och för vissa analyser har vi också sagt att vi bara tar med hästar som har startat utan skor bak åtminstone en gång. Och då blir det något värre, så drygt 19 000 hästar. Och för kallbloden som är färre så är det knappt 3 000 kallblod med drygt 74 000 observationer. Och om vi även där kräver att de ska ha gått barfota minst en gång, så blir det ännu färre. Så då är vi nere på 1600 ungefär. Då kan vi ta nästa bild. Och här kommer du få klicka fram lite figurer och pilar sen också. Men vi kan börja med att säga att i datat innan vi började göra alla de här avgränsningarna, så är det tydligt det som vi i och för sig visste när vi startade, att det är vanligare att tävla barfota för varmbloden än för kallbloden. Så det är nästan 40% av alla lopp för varmblod där de har varit oskodda på åtminstone 2 av hovarna. Medan det för kallblod bara är 16%. Och det här kan hänga ihop lite med att tempot är så högt hos varmbloden, så att den där sista lilla marginalen kanske gör ännu större skillnad. Och det kan också vara så att kallbloden oftare behöver lite hjälp att balansera med skoningen för att hålla traven. Och om vi tittar på andelen barfotalopp, så kan vi också se att det är vanligare med lite äldre hästar. Här kan du få klicka fram en pil och 2 figurer. Och då kan vi se att faktiskt inte bara bakhovar, men också att vara oskodd runt om eller på framhovarna, så är det vanligare bland 5-åriga varmblod i det här fallet än bland 3-åriga. Och vi kan också se när vi tittar på de här avgränsningen av hästar som vi har krävt ska ha tävlat barfota minst en gång. Och det kräver vi därför att vi vill undvika att ta med hästar ifrån tränare som har som princip att aldrig tävla barfota. Så vi vill att det ska vara en häst som har haft möjlighet, om den har klarat av det, att göra det. Och då kan vi se ganska logiskt att det var vanligare med barfotalopp på sommaren än höst och vår. Vanligare vid lätt bana, alltså goda banförhållanden. Vanligare när det är professionella tränare än amatörtränare. Vanligare vid korta distanser än vid långa distanser. Och det tror vi också kan hänga ihop med det här att den där lilla marginalen liksom blir viktigare när det är en kortare distans. Det var också vanligare vid autostart än vid voltstart. Autostart är när de startar efter en bil bredvid varandra. Och voltstart så vänder de upp och startar. Vi såg en väldigt liten könsskillnad. Och den var dessutom olika för varmblod och kallblod. Så det såg ut att vara lite vanligare för ston på varmblod och lite vanligare för hingstar eller vallacker för kallblod. Det finns också en viss tidstrend. Det verkar bli lite mer populärt under senare år. Och här kan du få klicka fram en pil och en figur igen. Det är också betydligt vanligare i lopp med riktigt höga prissummor. Och där såg vi ett ganska starkt samband. Och då kan man också tänka sig att om det nu ger en lite större chans att få en snabbare tid och att kunna vinna ett lopp eller placera sig, men det också har lite större risker, så kanske man är villig att ta den risken om man kan
gynnas och få med sig riktigt mycket pengar hem. Och då kan vi byta till nästa bild. När vi skulle analysera det här datat genetiskt så behöver vi också bestämma oss för precis hur vi ska definiera egenskapen. Och då har vi valt att göra på två olika sätt som jag kommer presentera resultat för. Så dels har vi tittat på andelen, alltså en proportion av loppen som en häst har tävlat med barfota bakhovar i det här fallet. Och då har vi krävt just för varmbloden att de ska ha minst 10 lopp då. Så att av hur många lopp bland de 10 eller fler som de har sprungit har de då varit oskodda bak. Och så har vi sett då som en andel där. Och det här gör ju att vi lägger ihop uppgifter från alla lopp som hästarna har sprungit i det här datat. Och då kan vi inte korrigera, vi kan inte ta hänsyn till så många olika saker annat än vad det är för kön på hästen och vad den har för födelseår. Men vi såg ju nyss att det var mycket annat som spelar in och vill vi verkligen kunna testa att korrigera för allt det i vår statistiska modell, då får vi istället titta på varje travlopp för sig. Så varje hästprestation i varje travlopp, och har den gått barfota på bakhovarna eller inte. Och det blir ju en 0-1 egenskap då, så den antingen är barfota eller inte är barfota. Och där kan vi korrigera för alla möjliga saker som vilken tränare det har varit, hästens ålder, banförhållanden, när på året det är, vilken startmetod, var i landet, vilken bana det är, kön, hur mycket man kunde vinna i loppet och hur långt var det för distans i loppet. Och då kan vi gå vidare. Och när vi då har skattat någonting som kallas för arvbarhet, som vi skattar med statistiska modeller utifrån hela släktskapet mellan hästarna och hur lika släktingar är jämfört med icke-släktingar i en statistisk modell. Och då får vi ett mått som ligger mellan 0 och 1 eller 0-100% om man hellre vill säga så. Som talar om hur stor del av den här skillnaden mellan hästar som jag pratade om som beror på deras arv eller är genetisk. Och vi kan se i den här figuren att det är en ganska stor spridning det här för varmblod. Och nu har vi visserligen gjort en transformering av datat för att förbättra den statistiska analysen lite. Men det är ändå så att det fanns hästar redan ursprungligen som hade sprungit alla sina lopp och en del hade ganska många lopp som de hade sprungit utan skor på bakhovarna. Medan andra hästar nästan inte har gjort det alls. Och av den här variationen som vi ser då så kunde vi konstatera att ungefär 20% eller 0,2 i arvbarhet berodde på arvet helt enkelt. Och det låter ju inte så högt, men det är ändå ganska högt för en sån här typ av egenskap. Och jag ska säga också att de här är pågående analyser, så de är inte vetenskapligt granskade än. Så det är preliminära resultat. Och vi kan titta på nästa. Och när vi istället då väljer att titta på alla lopp för sig, men upprepade egenskaper. Så det kan ju vara så att en häst har sprungit 100 lopp. Och då har vi 100 observationer av den hästen. Och då fick vi lägre arvbarheter. Under 10% eller 0,08 för varmbloden och 0,03 för kallbloden. Och det här beror lite grann på att det är en lite knepigare egenskap att analysera. För att vi har inte hela variationen utan vi har bara 0 eller 1. Men vid flera tillfällen. Och sen har vi kunnat korrigera bort många andra faktorer som också påverkar. Och jag tror att det kan vara så att den förhållandevis höga arvbarheten som vi skattade för andelen barfotalopp kanske också inkluderar lite grann andra travprestationsegenskaper eftersom vi där inte kunde korrigera för det här med att det är vanligare att springa utan skor när det är högre prissummor. Men för den här egenskapen har vi kunnat korrigera för allt sånt så att den ska inte ta upp de delarna. Nu kommer vi fortsätta med analyser och se hur de genetiska sambanden ser ut med just sånt som intjänade pengar, prissumma.
och hur snabba de är i kilometertid. Så att då kommer vi kunna se just om det är det som har varit med och påverkat. Och vi kommer också gå vidare och studera samband med just hur det har påverkat att springa upprepade gånger på tävling utan skor som ung. Och om det har någon effekt då på deras karriärslängd. Hur hållbara de har varit helt enkelt. Och jag kan också säga att det låter ganska lågt med den här arbetsheten som vi har skattat. Men just det att vi har så många upprepade observationer gör ändå att man får lite säkrare värden om man skulle skatta till exempel avelsvärden för en sån här egenskap. Så då kan vi gå till nästa bild. Så här långt in i studien så kan vi säga ganska säkert att det finns en ärftlig komponent i den här förmågan att tävla barfota upprepade gånger. Och vi tror att åtminstone en del av det här har med ärftliga skillnader i hovkvalitet att göra. Men det är en väldigt komplex egenskap och den påverkas ju också av många olika miljöfaktorer och av tränarens val. Och man har sett i andra studier att det finns gener som påverkar hur själva hovkvaliteten är. Men det här är ju ett sätt att kunna fånga upp genom ett indirekt mått utifrån sånt som redan registreras för hästarna. För ska man börja och karva i hovarna så blir det betydligt dyrare och svårare. Och behöver man ha hela hovarna så får man ju vänta tills hästarna inte lever längre. Så att det är ett sätt att försöka hitta ett annat mått på det. Okej, då tar jag gärna frågor om det kommer några. Tusen tack ska du ha, Susanne. Detta var kjempespennende. Vibeke, har det kommet noen spørsmål i chatten? Nei. Det står at det er veldig spennende. Men ingen spørsmål. Det er en som rekker opp hånda her. Skal vi se. Nei, den forsvant. Jeg ligger perfekt an på tiden her, men blir du med oss møte ut? Ja, det blir jeg. Ja, fint. Så hvis noen kommer på noe her nå etterpå, så kan de fortsatt stille deg spørsmålene i chatten. Der kom det et spørsmål du tar med da. Vibeke, kan du lese det? Ja. Var det bare sko uten sko på bakbeina? Eller var det også uten sko på frambeina? Altså barfot. Nej, i just de här analyserna som vi har gjort hittills så har vi just fokuserat på bakhovarna och då har vi lagt ihop de som inte hade skor vare sig fram eller bak med de som inte hade skor bak. Så det är just bakhovarna vi har fokuserat på, men i den gruppen, alltså de som inte är skodda alls har ju heller inga skor på bakhovarna, så de ingår. Och vi kan fortsätta att titta på lite andra mått, för det finns ju många olika sätt man kan göra det på och titta på de som har gått helt barfota och så vidare. Men dit har vi inte hunnit än. Befint. Här är det ett spörsmål till. Spörsmål. Baserat på barfot kun under löp, de har inte gått barfot sammanhängande över längre tid. Jag tror att det vanliga är att man har skor på när man tränar och sen tar man ett beslut inför loppet om man ska ta av skorna eller inte just för loppet. Så att det är inte som riktigt den barfota kulturen som har varit på en del ridhästar, att man har dem barfota ständigt och att de vänjer sig vid det på det sättet. Så är det någon som lurer på om de flesta hästar löper med eller utan sko? Av alla travlopp vi tittade på så var det ungefär 40% för varmbloden som var utan skor, åtminstone bak då. Så de flesta är ju med skor då. Men ju högre upp man kommer i nivåerna, desto vanligare blir det att springa utan skor när det är höga prissummor. Kjempefint. Tusen tack ska du ha. Då ska vi önska välkommen in sista föredragshållare ikväll, Kerstin Bergvall.
Är du här, Karsten? Jag prövar att dela här. Vibeke, du må kanske ge henne tillgång på... Jag jobbar med saken. Du jobbar med saken, ja. Jag jobbar med saken med att få delt här. Kan hun unmute og sette på kamera? Sten, har du lyd? Så där. Hörs jag nu? Nu hör jag med dig. Ja, men vad bra. Fint. Ser du skärmen nu? Mugg och rasp? Ja. Ja, flott. Varsågod, välkommen. Och ja, flott att du kunde komma. Du är sista man ute ikväll. Så nu har du tiden fram till 9:45. Så tar vi spörsmål till slut där. Okej. Och så är det 9:45, så det är bara en kvart du har på mig. Nej, ska man se, nu var klockan blivit, ska man se, den är, du har 20 minuter på dig. Och så har vi ju, vi har tiden fram till 9 då. Så, ja, det så blir så tid. Bra så. Det blir ja. Så bra så. Kämpefint. Tack så hemskt mycket. Då ska jag berätta lite grann om det projekt som vi gjorde för att titta på hudhälsan på benen på hästar. Och det här var ju... ett fantastiskt initiativ egentligen från rasklubbarna för norsk dölahäst och nordsvensk brukshäst i Sverige. Det är egentligen därifrån pengarna kommer och initiativet till det här arbetet. Och sen har ju då pengarna kommit oss till godo via Hästforskningsinstitutet. Så att då gjorde vi ett... projekt tillsammans, både SVA, Sveriges veterinärmedicinska anstalt och Norska veterinärinstitutet och Lantbruksuniversitetet i Uppsala. Och det är det jag ska berätta lite grann om då. Vi kan ta nästa bild. Eller kan jag byta bild? Nej, där. Bra. Vad vi gjorde i det här projektet, jag ska berätta lite kortfattat för att det är ett ganska stort arbete. Men dels undersökte vi förekomsten av hudförändringar på benen på hästar med fokus då på tyngre hästar. Och framförallt då döla hästar och nordsvenska brukshästar. Vi tittade kliniskt på 103 hästar och gjorde ett scoring för att se vilka hudförändringar de hade och poängsatte dem. Och som ni ser rasfördelning här så är det mest nordsvenska brukshästar och dölahästar. Men vi har också en del friser, tinker, några ardenner och shire och några övriga. Könsfördelningen var lika mellan... hingst, vallack, om vi klumpar ihop dem, och ston. Jag kan ta nästa bild. Och om vi tittar på bara nordsvenska brukshästar och dölhästar, det var 60 stycken. Så av de 60 som vi undersökte så var det 35% som inte hade hudförändringar, det vill säga mugg och rasp. Och 65% av de här hästarna hade faktiskt hudbesvär. Kan ta nästa bild. Och det är klart att man kan ju ha hudförändringar, men är det någonting som besvärar hästarna? Så det var ju nästa sak då. Vi ser ju då att det var 65% av de här hästarna som hade hudbesvär. Och av dem var det bara en fjärdedel som inte var besvärade.
medan 3/4 antingen hade ont vid beröring och smärta eller kliade på benen. Så att det ger ju uppenbarligen bekymmer på hästarna, vilket hästägarna också var tydliga med att upplysa om. Nästa bild, tack. Och om vi då tittar på var på benen de hade mest förändringar. Så på frambenen, det skilde sig lite mellan framben och bakben. Du kan trycka en gång till på bilden. På frambenen var det mest förändringar och kraftigast förändringar i området i böjområdet bakom framknät, alltså carpus. Medan på bakbenen, tryck en gång till du, så var det framförallt baksidan av skenbenet som hade mest uttalade förändringar. Men sen hade ju både fram- och bakben förändringar i karlederna, kan trycka en gång till. Och frambenen hade också på baksidan av skenbenen. Så att det skilde sig lite mellan framben och bakben. Om vi tittar på nästa bild. Så gjorde vi specifikt så också att vi ville veta hur vanligt det var med den typen av förändring som i dagligt tal kallas för malenders eller salenders. Vilket innebär att de har... Det är keratiniseringsrubbning, så det är mognadsrubbning av hudcellerna och de stöts inte av som de ska. Och det här är böjområdet bakom framknät och i böjområdet framsidan av hasen. Och då blir det tjocka seborrevalkar kan man säga. Och de kan bli hårda och när hästen sen rör sig så blir det sprickbildningar i det här. Och sprickbildningarna kan bli så djupgående så att det börjar blöda. Det skapar inflammation och det här kan göra påtagligt ont för hästarna. Och det här vet vi att det är lite problem på de tyngre raserna. Det här är ingenting som vi ser på halvblod till exempel eller travare och så. Och det här, så att därför var det ett litet fokus för att titta på hur vanligt är det här på de här hästarna. Och som ni ser, om vi tittar på samtliga hästar så var det ungefär hälften som var affekterade. Om vi specifikt plockar ut nordsvenska brukshästar och dölahästar, så var det ju så att dölahästarna, där var det ju vanligare än på nordsvenska brukshästen. Ni ser att nästan 70% av dölahästarna hade den här typen av förändringar, medan ungefär 30, lite drygt 30% av nordsvenska brukshästar. Men slår man ihop de här så var det hälften av de här hästarna som hade problem. Samtidigt så har jag tagit med, nu är det ju mycket färre hästar av de här andra raserna. Ni ser Tinker, Ardenner och Shire. Men de få hästarna av det, så att det är bara kuriosa att titta på det. Så var det ju väldigt vanligt på dem. Samtliga Ardenner som ingick här, det var ju bara 4 stycken. Och samtliga Shire hade den här typen av förändringar. Och 7 av 9 tinkerhästar. Men summa summarum, det man kan säga är ju att det här var vanligt bland de hästar som vi tittade på. Titta på nästa bild. Det finns ju någonting annat också som också skapar mycket obehag. Jag menar malenders och salenders, det skapar inflammation och gör ont. Sen har vi det här som kallas för kroniskt progressivt lymfödem, förkortas med CPL. Det är ett allvarligt tillstånd som drabbar tunga hästar. Och vad som händer är att de utvecklar väckbildningar, hudväck på benen och knölar. Ni ser på bilderna här hur det kan se ut. Och det här är någonting som är progressivt över åren, så att det är ett allvarligt tillstånd. Och trots att det på inga sätt är någon dödlig åkomma, så kan det bli så allvarligt och bli så mycket infektionskälla i de här väcken. Och förändringarna kan bli så grava så att det påverkar hur hästen kan användas och att man faktiskt till och med väljer att avliva hästarna på grund av det här. Så det är ett allvarligt fel. Och då var ju det här väldigt intressant för oss att titta på hur vanligt är det här då
Och då såg vi ju att även det här var ungefär hälften av de undersökta hästarna som hade det. Och bland nordsvensk dölehästarna slog vi ihop dem så var det ungefär hälften. Men tittade vi separat på nordsvenskarna respektive dölehästarna så ligger dölehästarna lite värre till här. Men nästan 80% som var affekterade jämfört med knappa 30% av nordsvenska brukshästarna av dem vi tittade på. Vi kan ta nästa bild. Vi gjorde också så att vi tittade på de hästar som hade hudförändringar på benen, det vill säga mugg eller rasp. I vilken utsträckning var de infekterade och om de var infekterade med vad? Och vi gjorde odlingar, bakterieodlingar på 43 affekterade hästar och svampodlingar eller soppodling på 42 affekterade hästar. När det gäller bakterieodlingarna så var det ju så att det mesta var stafylokocker. Som ni ser här, 24 hästar hade olika typer av stafylokockinfektioner där staph aureus var den vanligaste. Men det fanns också, det var inte ovanligt med streptokocker. Sen kunde det vara enstaka hästar som hade andra typer av bakterier som pseudomonas, kolibakterier, bacillus och så vidare. Men det allra mest dominerande det var stafylokocker följt av streptokocker. Det som var lite intressant då på soppodlingarna eller svampodlingarna var att inte i något fall kunde vi hitta en infektion med ringorm eller dermatofyter. Bara i två fall så hade vi infektion med gästsvamp och det var candida, typen candida. Så att, det verkar inte vara några större problem med svampinfektioner här. Däremot när det växte svamp, för det var ganska vanligt, då var det ju så att det var mögelsvampar, mögelsoppar från omgivningen som hade hamnat på hästens ben. Så det anses inte vara sjukdomsframkallande. Vi kan titta på nästa bild. Sen ville vi fokusera ganska mycket på coreoptes eller benskabb, leg mange. Eftersom vi upplever att det här är en sjukdom som i allra högsta grad kan påverka livskvaliteten för våra hästar. I och med att angrepp med coreoptes eller benskabb gör att det kliar som regel på benen, vilket stör hästens livskvalitet. Och det ger hudförändringar i form av mugg och rasp. När de har coreoptesangrepp så är det orsakat av den här lilla parasiten som ni ser på bilderna här, en i profil och en uppifrån, som heter Coreoptes bovis. Och det här, du kan trycka en gång till. Det problem som är här är ju för att ställa diagnosen så behöver man ju traditionellt påvisa parasiten i prover som vi tittar i mikroskop. Och det där är relativt simpelt och enkelt när man är inne på en klinik och har mikroskopet bredvid sig. Men ute i praxis, ute i verksamheten, i ambulerande verksamhet så kan det ju vara en utmaning att få till det där. Så i vår uppfattning är ju att det finns ett behov av en säker, snabb och enkel diagnostisk metod för coreoptes-skabben. Så det var vårt fokus och vad vi ville utveckla. Du kan ta nästa bild. Och jag ska inte bli långrandig om hur vi utvecklade det här, men vi tog DNA från parasiterna och sen amplifierade vi en specifik gen som kallas för COX-1-gen som brukar vara specifik för olika arter. Och sen så jämförde vi den här COX-1-genen med redan identifierade COX-1-gener och se att den inte var samma som för andra arter. Utan att den skulle vara unik för coreoptes.
Så vi tittade på vad som fanns i genbanken här. Och den verkade vara unik och då kunde vi designa ett set av primer med prob för att kunna göra analysen. Och då kan vi ta nästa bild. Nästa steg då, det var ju för att det är ju viktigt för oss inte bara att den kan identifiera parasiten, den här Coryoptes benskabbsparasiten, utan att den här diagnostiska testen inte ska ge utslag för andra typer av midor eller kvalster som kan finnas helt naturligt i omgivningen och därmed också finnas på benen på hästar. Till exempel olika förrådsmider, förrådskvalster eller hökvalster och så vidare. Så vi testade mot alla, vi plockade fram de här olika typerna av mider eller kvalster och testade med den här specifika testen, PCR-testen. Och ingen av de här, kan trycka en gång till, ingen av de här gav positiv reaktion med den här testen. Så för oss verkade det som att testen verkligen gjorde rätt här. Att vi inte fick falska positiva svar tack vare andra typer av små kreatur här. Kan ta nästa. Vi testade sedan 106 hästar för att se om de hade Coryoptes. Och då gjorde vi så att vi på alla hästar, utom en faktiskt, testade vi med minst tre, på minst tre sätt. Med, dels med tejphäst, som man tar tejpprover och tittar i mikroskop. Skrapade, tog hudskrap och tittade i mikroskop. Och det här är de traditionella sätten att ställa diagnosen och påvisa parasiten. Så det är så vi alltid har gjort förut. Och så gjorde vi då PCR-testen. Och av de här 106 testade hästarna så var det 41 hästar som var positiva för Coryoptes på minst en test. Och samtliga de här 41 hästarna som var positiva på minst en test var positiva med PCR-testen. Så den verkade plocka upp flest av det här. När vi tittar sen på hudskrap så var det ju så att det var bara 40 stycken som var testade med alla tre testerna här. Och av dem så var det bara 62% som var positiva. Så att om ni ser, vi hade 41 då som 40 som var testade med alla tre testerna och som var positiva med PCR-test. 25 av dem var positiva med hudskrap. Så ni ser att man missar några med diagnosen här. Man missar nästan 40%. Om man sedan istället använder tejpprovet, vilket ofta har rekommenderats, så visst, man kan påvisa parasiten, men den har bara 45% chans att hitta parasiten. Så väljer man att testa med bara tejpprepp eller hudskrap så är det risk att man missar diagnosen, medan PCR-testen verkar fånga in den absoluta majoriteten. Vi hade dock, kan trycka en gång till. Och just det, vi hade ingen häst som var positiv på mikroskoptesterna och negativ på PCR-testen. Så PCR-testen var positiv på samtliga som var positiv på någon test. Jag trycker en gång till. Vi hade dock en häst som var negativ på samtliga tre tester. Men som efter behandling med permetrin, som ju är ett medel mot parasiter, sedan blev fri från klåda, det kliade inte längre och den blev av med sina hudproblem. Så den kan ju mycket möjligen ha varit en falsk negativ test även med PCR-testen. Sen vet vi ju inte om det var Coryoptes på den. Den kan ju ha haft någonting annat också. Vi hade till exempel en häst som ingick i studien där vi trodde absolut att vi skulle hitta Coryoptes. Men den var full med löss på benen. Okej, vi kan ta nästa bild.
När vi nu hade då en massa hästar som vi visste var positiva för Coreoptes och de hade benskav, så kunde vi ju jämföra dem kliniskt med hästarna som var negativa för Coreoptes, det vill säga inte hade benskav. Och då om vi tittar på de blåa staplarna här, det är de som hade Coreoptes, medan de gröna staplarna är de som var fria från Coreoptes. Och eftersom vi vet att det kliar mycket och de ger hudproblem, så är det inget konstigt att de blåa staplarna här är höga för klåda och klåda med hudförändringar. Det som däremot var lite intressant, kan trycka en gång till, det var att var femte, nästan 20%, alltså nästan var femte häst med Coreoptes inte kliade. Och var tionde häst med Coreoptes inte hade några hudförändringar på benen. Och take home message med det är ju alltså att de kan gå omkring utan att ha några kliniska besvär av sin Coreoptes infektion, vilket gör att de kan fungera effektivt som smittspridare. Något annat som var av intresse, om du trycker en gång till, var att vi hade ju definitivt hästar som både kliade på benen och kliade och hade hudförändringar på benen som inte hade Coreoptes. Och det innebär ju förstås slutledningen att samtliga hästar som kliar på benen och har hudförändringar på benen måste inte ha benskabb. Nästa bild. Om vi sedan tittar och jämför graden av klåda, hur mycket kliar det, så var det ju så som ni ser på översta diagrammet där, att det är den blåa igen är de hästarna som har Coreoptes och den orangea är de som inte har Coreoptes. Och så ser ni att graden av klåda var högre hos hästarna med Coreoptes än de som kliade på benen på grund av andra orsaker, allergier, ibland hittade vi till exempel skördekvalster, vilket ger klåda på benen. Av de hästarna som hade Coreoptes så hade vi några som kliade synnerligen höggradigt. Man har en skala där från 0 till 10, där 0 är ingen klåda och 10, ja då kan inte hästen klia sig mer. Det går liksom inte att klia mer, den kliar varenda minut dygnet runt. Och vi hade några hästar som hade markerades av djurägaren till att ha klåda 8 eller 9 på en skala upp till 10. Och det är synnerligen besvärande klåda. Medan de som kliade på benen och inte hade Coreoptes, då hade vi ingen häst som kliade över 6 på en skala från 0 till 10. Så det var mildare klåda. Okej, vi kan ta nästa test. Eller nästa bild menar jag. Vad vi också ville se var på de här hästarna som har kroniskt progressivt lymfödem. Är det så att om de dessutom har Coreoptes benskabb, påverkar det sjukdomen CPL? Är det en förvärrande faktor? Och ja, det var det. Om man tittar på den första, den allra vänstraste gruppen där, så är det totala hudförändringar. Där ingår mjäll och skorpor och den typen av förändring. Så att det var ju förstås mycket mer på hästar som har Coreoptes jämfört med de som har hudproblem av andra orsaker. Men om vi tittar på förändringar som är mer specifika för just CPL, och det är de här hudvecken och knölarna, noduler som utvecklas. Det kan bli nästan som blomkålsbildningar. Så ser ni att de blå staplarna som återigen representerar Coreoptes positiva hästar, att det är mycket mer. Så att vad vi kunde konstatera här är att Coreoptes förvärrar är en försvårande faktor för CPL, så att de blir värre i sin CPL om de också har Coreoptes. Vi kan ta nästa bild.
Vad vi också ville göra var att titta på om kontakthästar till hästar som hade coreoptes, om de också var smittade. Och vi undersökte 29 kontakthästar som uppgavs inte ha några problem. Och där såg vi att 9 av de 29 hästarna, de var negativa på PCR-test för coreoptes. Men 20 stycken var positiva. Och sammantaget innebär ju det förstås att de kan fungera som källa för återsmitta till de hästar som behandlas. Och som kan bidra till att man då inte verkar bli av med benskabben vid behandling. Okej, vi tar nästa bild. Så idag har vi i alla fall den här testen. Vi är ganska nöjda med testen för den verkar fungera bra. Så den är nu kommersiellt tillgänglig. Och på SVA:s hemsida så kan man gå in och titta. Där har vi också anvisningar på hur man tar provet. Vilket är väldigt enkelt. För man skrapar ner lite hudflager, mjäll och hårstrån i en burk bara. Och så skickar man in det. Så att det är ytterst okomplicerat att ta material att skicka in för analys. Vi kan ta nästa bild. Så om vi då ska sammanfatta det här med PCR-testen så verkar den ha en väldigt hög specificitet. Det vill säga om den är positiv, en positiv test blir det inte om de inte har coreoptes. Det är också en hög sensitivitet. Det verkar inte missa många med diagnosen. Oj, där har det blivit ett extra C, säger jag praktiker där. Dessutom så är det lätt för praktiserande veterinärer att ta de här proverna ute i fält. Men det är också lätt för ägarna, hästägarna själva, att ta prover och skicka in. Så att det är en enkel test att få gjort. Kan ta nästa. Sen uppstår ju då frågan, kan man använda den här testen för att se om jag nu har en häst som har coreoptes och så behandlar jag den. Kan jag sedan använda testen för att se om hästen är fri från coreoptes? Och då är det så att de här PCR-testerna är positiva upp till 2 månader efter behandling. Så testar man hästen för tidigt efter behandling så kommer den att vara positiv. För även döda parasiter kan ge utslag, för det finns det vi kallar för kvarvarande DNA på huden och i behåringen. Så testade vi dem för tidigt, även när de var kliniskt friska så var de positiva. Testade vi dem lite senare, de som testades vid 4 månader efter behandling, då var de sen negativa. Så att det är viktigt att inte testa dem för snabbt om man vill använda en sån här test för att se om de är fria. Nästa. Och det här är vi som ingick i projektet bara. Det är Mats Isaksson från vänster här som arbetade med att utveckla PCR-testen. Och sen har vi en parasitolog, Giulio Grandi. Och sen är det jag som stod för mycket av det kliniska arbetet. Och sen har vi Gittan Gröndahl från SVA och Eva Osterman Lind på SVA, sen Ida Skar från Veterinärinstitutet här i Norge och sen vår gamla nestor inom parasitologin Seth Bornstein. Så det var vi som gjorde den här studien. Bra, vi kan ta nästa bild och så kan du trycka, om du trycker på den här lilla kant nere, det här är en liten film. Ser du att det finns en där, jag tryck på den. Så kan vi ha lite skojigt att titta på dem medan de rör sig, om det är några frågor. Tack ska du ha för ett viktigt och underhållande också inlägg. Det var intressant att höra på. Vibeke, har det kommit någon spörsmål i chatten? Ja, vi har någon spörsmål. Jag tar det först.
Vet du hur den islandshästen är i förhållande till Mugg och Raspe? Har det Nej, vi hade faktiskt inte några islandshästar med i det här. Ja, vi hade väl kanske bara en, men så att nej, vi har inte gjort någon motsvarande undersökning på islandshästar. Men jag kan ju säga, eftersom jag jobbar med det här på daglig basis, för mig är det bara huden som räknas. Så visst, vi ser ju till exempel malenders och salenders även på islandshästar. Så det kan utgöra ett problem. Ja. Nytt spørsmål. Kan proteinrikt fôr förorsaka mugg? Nej, det tror vi nog faktiskt inte. Och det här är en fråga, det är en intressant fråga, för det kommer ofta upp när det gäller hudlidelser överhuvudtaget på häst. Så är det väldigt vanligt att man tänker sig att det är födoämnesorsakat. Och det finns otroligt få, om man tittar internationellt, så finns det otroligt få väldokumenterade fall av där födoämnesreaktioner till exempel har orsakat hudlidelser. De existerar, men de är försvinnande få i mängden så att säga. Så nej, det tror vi inte riktigt. Ja, med ett undantag, man kan väl säga så här. Det finns ju någonting som heter fotosensibilitet, som är en UV-överkänslighet. Den har ju på sätt och vis med intag av födoämnen att göra, eftersom äter hästen en växt som innehåller ett fotodynamiskt ämne, vilket till exempel alsikeklöver och falsk palsternacka och johannesört med flera kan innehålla. Då om huden är opigmenterad, så när det här ämnet som de då har ätit når huden via blodcirkulationen och så utsätts huden för UV-strålar, då blir det en reaktion med faktiskt med viss celldöd i huden. Det gör vansinnigt ont och det ger problem. Så att det är klart, det förekommer. Och motsvarande, även om det är en häst som har en leverskada, oavsett varför den har leverskada, om den hästen sen går ut och äter någonting som innehåller klorofyll, till exempel gräs, då kan den inte göra sig av med någonting som heter fylloerytrin, som är en nedbrytningsprodukt av klorofyll. Och fylloerytrin är fotodynamiskt, och då anrikas, då blir det kvar i cirkulationen och når huden. Och har de då opigmenterad hud och utsätts för UV-strålar, så blir det motsvarande reaktion. Så visst finns det en koppling till vad de stoppar i sig också. Mm. Ja, ett språkspörsmål. Vad är knöler och malenders? Knöla, noduler, vad heter det på, vad heter en knöl på norsk? Bumper? Nodule. Kuler? Kuler, ja, jättebra. Ja. Och malenders och salenders, jag vet inte om det finns något annat ord för det på norsk, det vet inte jag. Men ni såg bilden på de förändringar som malenders och salenders orsakar. Ja. Och det är en term som används bland alltså i allmänt bruk även på engelska. Ja. Vad är anbefalt behandling för salenders eller malenders? Ja du, vi har ingen enhetligt väldigt effektiv behandling. Det här är någonting vi tittar ganska mycket på nu. Det finns ju diverse feta krämer och krämer som innehåller lite olika växtextrakt och liknande. Det finns en som heter Malenders Farrier Cream som säljs över nätet och som görs i England. Men den är inte alltid så himmelens effektiv. Det vi använder numera är schamponeringar. Dels måste man hålla dem kort
håriga är det där, så man får klippa hela tiden. Annars blir det jättesvårt att sköta det området. Och sen kan man använda schampon som löser upp de här hårda mjällkakorna som blir. Och det är schampon som innehåller bland annat svavel och salicylsyra och liknande. Vi har ett som bara som exempel, Duxo Seb heter det, som är ett bra. Men sen måste man också ha någonting som återfuktar och mjukgör. Och det är ett ständigt vårdande av dem där. Vi har inget uniformt undermedel mot det här tyvärr. Nej. Ett nytt spørsmål. Ved midd eller coreoptus behandles hela hästen eller specifikt beina? Ja, om den är nysmittad, vilket ju händer ibland, om man till exempel får in en häst som har precis smittats, man vet att den träffade en smittad häst, då räcker det ju att behandla benen. Men annars, många gånger får vi ju in hästar som har haft problem kanske ett par år med det här. Och då är det ju tyvärr så att de här benskabben, de kan glömma att de heter benskabb och gå ut på picknick lite på resten av kroppen ibland. Och om man då bara behandlar benen, så klart då överlever de där och så återetablerar de sig på benen. Så då brukar vi kombinera det med en behandling på topplinjen med permetrin, 4% permetrin. När man startar behandlingen, för att även ta de som är på utflykt. Fint. Vad triggar soppinfektionen i huden? Ja, nu har, när det gäller på benen så hade vi ju väldigt, vi hade just inte så mycket soppinfektion. En soppinfektion som förstås smittar, och när en häst träffar på den så blir den infekterad och sjuk, det är ju ringorm eller dermatofytos. Men det blir ju vi såg ju inte det på benen. Oftast har de ju förändringar på andra ställen, friktionsområden. På unga hästar så är ju friktionsområden, det är ju ansiktet. Så då får de ju förändringar i ansiktet. På äldre hästar så är friktionsområdena framförallt där huvudlagen ligger an, eller sadeljorden eller annat. Så att det blir ju på andra ställen när man tittar på vuxna hästar. Det blir inte lika uttalat i ansiktet. Sen har vi infektioner med jästsvamp vid enstaka tillfällen, men där vet vi inte riktigt vad som predisponerar det. Det är inte speciellt vanligt, ska jag väl säga. Så soppinfektion utom ringorm är inte speciellt vanligt. Och när det gäller ringorm, då är det en direkt smitta. Mm. Ett bra spörsmål. Vad kan vi göra förebyggande? För det går utifrån att det är ment både mukoraspe och malenders och salenders. Kanske speciellt för döda hästar som är så pass påvirkade av detta. Ja, om man ska tänka förebyggande malenders och salenders, så är det ju att i böjområdet framsida has och baksida framknä eller carpus, att hela tiden hålla koll på att det är rent och mjukt där på huden. Så att det inte hinner bygga upp såna här tjocka, hårda mjällkakor som spricker och går sönder. Så att verkligen vara uppmärksam på det från början. Så att specifikt för den så är det ju egentligen bara det man kan göra. Det jag skulle vilja säga är att de som får mugg som börjar i karlederna, och framförallt nu när det är blött och så vidare, se till att de inte alltid går omkring och är blöta. Om man kan sätta en fet beläggning på huden, då kommer blötan inte åt huden på samma sätt om det finns en fet beläggning mot huden.
och tänka på väckområdena som blir i karlederna. Många säger att det finns inga väckområden i karlederna. Nej, det gör det ju inte när hästen står still. Men så fort den rör sig så blir det ju ett väckområde här. Jag vet inte hur jag ska visa det. Och där, om det inte är rent i väckområdet, då kan ju små skräp, små grus och sånt skapa mikrotrauman i skyddsbarriären i huden, vilket öppnar dörren för bakterier, och så får vi en bakterieinfektion där som kan sprida sig och ge vanlig bakteriell mugg. Men det är ju ett banalare problem. Tack. Då tror jag att det var fler spörsmål. Tack. Nej, det såg ut som det var genom chatten, ja. Här kom det ett till. På SVA sin nettsida står det att utstyr och stallarealet ska rengöras när skabbmidden är påvist. Är det tillräckligt med vanlig vask eller trängs desinfektion? Vilka preparater brukar ni i Sverige för behandling av hästarna? Oj, vi har inget medel registrerat någonstans för behandling av benskabb på häst. Det är ett bekymmer. Vi testar nu lite olika behandlingar och det beror lite grann på vad det är för häst, om den är dräktig och så vidare, vad man kan använda. Men hästar, det finns ju många medel som dödar parasiten i sig. Något som är billigt och väldigt effektivt, det är ju någonting som heter Foxim, eller säljs under namnet Sebasil, som är ett skabbmedel som används både till hund och till gris för sarkopteskabb. Luktar väldigt illa men är väldigt effektivt. Permetrin är viktigt, men det måste ju nå allt område där parasiten finns. Parasiten måste träffa medlet för att dö. Frontline, fipronil, alltså effektivt och så vidare. Det vi vet med ivermektin eller Ivomec och liknande, det är att det inte eliminerar parasiten. Det minskar antalet parasiter men eliminerar dem inte. Vilket gör att ja, de mår bättre, ser bättre ut och man tänker wow, jättebra. Men de är inte av med parasiten och alltså så får de problem igen och dessutom kan sprida parasiten. Rengöring, ja, som regel kan man ju tänka sig när det, alltså man behöver ju sanera stallet när man behandlar mot Coryoptes. De kan överleva i miljön ganska länge. Det finns data på att de har kunnat överleva nästan 60 dagar i miljön om de har haft gynnsamma omständigheter. Det är svårt. Många har ju mest problem med Coryoptesen på vintern och då är det inte så lätt att sanera stallet. Och då kan man behandla hästarna och då blir de bättre. Och sen när det blir vår, när det börjar bli dags att släppa på bete, då kan man behandla igen och sen vid sista behandlingsdagen så släpper man ut dem på bete och då sanerar man stallet och så får stallet vara tomt tills de ska in igen efter sommaren. Och då lyckas man ju bra. Det var ett långt svar på en kort fråga. Det var ett ganska långt spörsmål. Ja. Ja, kan vi ta, jag syns kanske du svarte på detta, men jag läser frågorna likväl. Hästägare snackar om kulor i huden vid överföring av protein, men det ser inte ut som det finns vetenskaplig studie på detta. Vad är dina betraktningar runt tema? Du nämnde att det är lite dokumentation på hudlidelse som skyldes ernäring. Som? Skyldes ernäring. Skyldes? På grund av ernäring. Jaha, just det. Ja, och det här som man pratar om, som jag tror att vederbörande menar, att kulor i huden, det är oftast då sadelstaden och på kroppen, inte på, nere på benen. Ja. Och som man har sagt är då foder och proteinknölar. Det är det inte, utan det är som regel någonting som kallas för eosinofila granulom. Och som kan komma på grund av friktion, inte tillräckligt rengjorda vojlockar, reaktioner mot det man har på, att hårsäcken har blivit, det har blivit en hårsäcksinflammation och hårsäcken har brustit. Och då blir det ett så kallat eosinofilt granulom
Sådana kan de också få av insektsbett och av allergier. Men det är så att det finns som regel andra orsaker än näring. Ja, tack. Jättefint. Tusen tack för väldigt goda svar och tack till alla som ställt frågor. Då runder vi av här för idag. Tusen tack till våra väldigt duktiga föredragshållare. Det var jättefint och vi har hållit tiden ganska så bra. Så då vill jag egentligen bara nytta anledningen att tacka alla, önska en god kväll och så ses vi igen om ett år.